God morgon allihopa. Hoppas ni har haft en bra morgon hittills och kommit hit som ni ska med tåg och sånt. Alla tåg som går och inte går så. Varmt välkomna hit till vårt slutevent på projektet Ökad implementering av funktionella blågröna lösningar i den hållbara staden. Och vi gjorde det första vi gjorde i projektet var att vi skaffade ett akronym eller en förkortning. Så vi kallar det för IBGL. Så när vi pratar om projektet idag så kommer vi säga IBGL. Och då är det hela den långa titeln. Det är ett tvåårigt projekt, ett fortsättningsprojekt. Vi var med och jobbade i tidigare ett projekt som heter Blue Green City Lab. Det kommer vi också prata mer om idag, vad det är. Det var ett testbäddsprojekt som Vinnova finansierade. Då var det Malmö stad som var projektkoordinator för projektet i 5 år. Och vi utvecklade koncept kring blågröna lösningar. Sen sökte vi och fick 2 år till för att öka implementeringen av det vi hade gjort i Blue Green City Lab. Och då var det 5 organisationer som var med. Från höger, VA Syd, IVL, SLU, VI, Sustainable Business Hub och Scandinavian Green Roof Institute. Och förresten så glömde jag nu presentera mig. Jag heter Håkan Rosqvist och är på VD på Sustainable Business Hub för er som inte känner mig. Vi har fått finansiering från Vinnova och från Region Skåne för det här projektet. Dagens program ser ut så här. Jag ska vara moderator, vilket kanske framgår. Och vi kommer få en keynote från Lunds universitet. Sen kommer vi att gå in och titta på hinder, möjligheter och goda exempel i projektets deltagare som då presenteras vid det tillfället. Väntar man det till dess. Sen tar vi kaffepaus och sen ska vi titta lite på resultat från projektet. Och sen ska vi under 2 rubriker och sen ska vi ha en paneldiskussion som Johan på IVL, Johan Holmqvist på IVL leder. Och sen ett litet kort avslutning om Blue Green City Lab. Så kör vi denna förmiddagen. Så därför börjar jag nu med att välkomna Per Becker upp på scenen. Ska vi göra ett datorskifte. Och sen har du en mikrofon på dig. Så att... Jag tror den är på. Och du introducera dig själv. Absolut. Välkommen hit. Vi har gemensam, lite gemensam bakgrund har vi konstaterat. Ja. Både från Lunds universitet och från universitet i Sydafrika. Just trevligt. Det. Jag tänker inte orda jättemycket om min bakgrund där, men efter jag satt på där så tänkte jag kan i alla fall säga att jag heter Per Becker och är professor i risk och hållbarhet vid Lunds universitet. Och jag har som många här inne i rummet arbetat ett antal år med problematik som rör frågor om hållbarhet, risk och hållbarhet. Och då vattenfrågan har jag arbetat med en hel del med flera här inne som också har bidragit till det här. Och jag menar den stora anledningen till varför vi pratar om vatten är ju att vi har ju upplevt och kommer att få uppleva i framtiden händelser där vädrets normala variation på något sätt överskrids så vi får vad vi kallar extremväder. Det kan vara extremt torrt, det kan vara extremt blött. Och de här två typerna av händelser kan hända i väldigt nära i tid efter varann. Och det här ställer ju utmaningar för hur vi bygger våra samhällen och för vilka lösningar som vi behöver använda för att kunna komma runt den här problematiken. Och det som är lite störigt tycker jag som jobbar med frågorna och ni kanske håller med mig det är ju att när det väl händer någonting som till exempel den här regnstormen Hans som vi alla tänker på när vi pratar om översvämningar i Sverige och Norge då skrivs de i media, det pratas om i tv och alla journalister är jätteintresserade och politiker börjar prata om de här frågorna och sen så dröjer det någon vecka och sen så pratas det inte om de här frågorna. Alla vi jobbar ju fortfarande och försöker skapa, men det här lilla fönstret av intresse som samhället har för de här frågorna bara försvinner. Och vi har någon form av förhållningssätt till det här med framtiden som sätter käppar i hjulet för hur vi ska
hantera de här frågorna. Människan har en tendens att hela tiden se framtiden som någon form av linjär förlängning av vad vi har upplevt tidigare. Och så blir vi jätteförvånade när det händer händelser som Hans eller den här jättestora översvämningen här i Malmö 2014 och så vidare och så vidare. Men hur många gånger ska vi fortsätta att bli förvånade när de här händelserna händer? Att de händer oftare, det behöver vi inte heller vara förvånade över. Klimatforskare har pratat om det här i 30 år. Varnat för precis det vi upplever nu. Och vi har ett läge där framtiden är ju inte en linjär förlängning av vad vi upplevt tidigare. Utan vi har exponentiellt ökande förändringsförlopp. Och det här har hänt sedan typ mitten av 1900-talet, så är det nästan varenda mätbar faktor. Man pratar om den här The Great Acceleration. Nästan allting började böja uppåt. Då kan vi inte fortsätta och se historien som att ja, vi bara tittar på våra erfarenheter och sen förväntar vi oss att framtiden ska vara likadan. Det kommer inte fungera. Och jag menar, en av de här är ju klimatförändringarna där vi ser liksom ett stabilt klimat under hela Holocen i stort sett. Sen började det 1750, började hända lite grann. Och sen nu, sen jag född 1974, så har det bara stuckit exponentiellt. Vi kan inte tro att framtiden kommer vara en förlängning av vad vi har upplevt innan om i stort sett alla parametrar viker uppåt i eskalerande förlopp. Och sen har vi det här med liksom samhällsutvecklingen. Vi har alltid regnat. Än så länge så har klimatförändringarna inte påverkat jättemycket. I framtiden så kommer klimatförändringarna vara en stor faktor givetvis. Men hittills så är det inte klimatförändringarna bara som gör att vi har ökade alltså översvämningar och så vidare. Utan vi har också en samhällsutveckling som har pågått. Där man då har helt enkelt ändrat hur vi lever i samhället. Det här exemplet är Lomma. Tre stycken kartbilder från 1815, 1915 och sen för bara några år sedan. Där man då tittar här, Lomma är ungefär 1000 år gammal. Som stad. Men de första 800 åren så hände i stort sett ingenting. Lomma var 20-tal hus som låg på den södra sidan av Höjeå, på den höga flodbanken. Så när det översvämmades åt andra hållet där flodbanken var lägre. Lomma blev aldrig översvämmat då, det fanns liksom inte översvämningsrisk. Vattendraget var helt naturligt, tilläts att meandra fram och tillbaks. Det var massa våtmarker och så vidare. Sen svalt befolkningen i Skåne, så kom man på att om vi dränerar de här våtmarkerna så kan vi få fram norra Europas bästa jordbruksmark. Självklart så måste man göra det. Så man dränerar väldigt mycket våtmarker. Man börjar kontrollera flodens förlopp, så man gör Höjeå hälften så lång under ungefär 150 år. Så istället för att floden går så här och tar lång tid för vattnet att rinna och våtmarker där vattnet går långsamt igenom innan det kommer ut i floden, så börjar man dränera för att få fram jordbruksmark. Samtidigt då så börjar ju på något sätt industriella revolutionen komma till Sverige. Man börjar ha tegelbruk i Lomma, man bygger en järnväg. Man flyttar centrum ner till där centrum ligger idag kan man säga, kring järnvägsstationen där. Men det finns fortfarande jättemycket plats för vattnet. Man börjar också att bygga lite dagvattensystem och sådana saker. Inte så planerat kanske, men man hanterar vattnet. Och sen så händer urbaniseringen i Sverige ungefär, alltså 1915 då hade precis Lund börjat växa utanför sin gamla stadsmur. Så stadsmuren byggdes ju då för, jag vet inte, 800-900 år sedan. Och i de första 800-900 åren så var Lund lika stort. Och sen från 1915 till nu så har ju Lund mångdubblats massa gånger i yta. Och all den ytan dräneras och fram till ganska nyligen så fanns det liksom ingen fördröjning i den här dräneringen, utan när det regnade så rann det ut i avloppsrören, så rann det ut i Höjeå. Den största delen rinner ut i Höjeå och en del av Lunds dagvatten rinner åt andra hållet. Så vattenflödet i den här Höjeå har ju helt enkelt, när man har ett regn för 200 år sedan så smetades den här ökningen av vattnet ut över en väldigt, väldigt lång period. Det blir en väldigt svag ökning, en kurva. Medan med då all jordbruksmark som har dikats ut och alla våra urbana områden, alla våra hårdgjorda ytor, så får man ju samma vattenmängd, ska ju tryckas ihop, gå mycket fortare, så man får ett mycket, mycket mer högre vattenstånd i ån. Än så länge så har inte klimatförändringarna påverkat jättemycket, men vi har fortfarande ökat översvämningsrisken längs våra vattendrag
otroligt mycket. Både genom att vi har ändrat hydrologin i de här avrinningsområdena, men också att vi har samlat ihop en massa mer värdefulla saker här. Men människor, infrastruktur, byggnader på en mycket mindre yta som då kan drabbas. Så man kan säga att vi har fokus på lite fel gränser när vi hanterar vatten. Jag säger inte vi kanske här som håller på med vatten, men som samhället hanterar det. Att vattnet känner ju inte till några gränser. Vattnet bryr sig inte om det är en kommungräns eller om det är en fastighetsgräns. Såna saker. Vattnet rinner ju uppströms till nedströms. Det går inte att göra på något annat sätt. Så vi bör tänka om och börja fundera på det här med avrinningsområden och delavrinningsområden istället. Det betyder ju att allt vattnet som faller, allt regn som faller på ett visst yta kommer rinna ut på samma ställe. Så kan man väl enkelt definiera ett avrinningsområde. Och tittar man då på det här avrinningsområdet som jag nu har som exempel, Höjeå avrinningsområde. Ni ser lite dåligt, men alla de här färgade sträckorna är olika typer av dränering som människor har gjort. Och de urbana områdena är bara shadade lite grann, för det går ju en massa rör och dränering givetvis. Så från att det här bara var skog och våtmarker så har man i stort sett dränerat hela det här avrinningsområdet manuellt. Utdikning för jordbruk, dränering av urbana områden och dränering kring infrastruktur och så vidare. Så här funkar naturen. Det här är vattnets kartbild. Men vi adresserar det här problemet genom att agera kommun för kommun till stor del. Det finns ett vattenråd som är till för att samordna. Men det är en frivillig organisation, det finns inget juridiskt bindande. Så varje kommun kan göra vad de vill göra. Och alla är jättefokuserade på vatten. Det är bara så att man tänker på olika saker när man tänker på översvämningsrisk. Staffanstorp, när man pratar om översvämningsrisk, tänker vi måste dränera staden jättefort. Så man bygger större rör och nya pumpar som kan pumpa vattnet om det blir stora regnmängder. Snabbt ut i vattendraget. Medan Lomma tänker översvämningsrisk, tänker vi måste fördröja vattnet uppströms, annars blir vi översvämmare. Så man sitter och pratar, både helt överens om att översvämningsrisk är det är högprioriterat, men man gör ju helt enkelt motsatt bild för hur man ska kunna lösa detta. Och det är inte bara inom kommun eller mellan kommungränser, utan även inom kommunen så hanterar man vattnet när man bygger nytt för varje detaljplanområde för sig, vilket jag ska komma tillbaka till. Så det finns en fragmentering i den här hanteringen av vatten som är en stor anledning till varför vi har ett problem. Och som jag nämnde innan här, så den första fragmenterande faktorn här, det är det här att vi hanterar vattnet kommun för kommun. Så den här kommungränsen som vattnet egentligen inte bryr sig om fokuserar vi väldigt mycket på när vi hanterar vattnet. Det är också en fragmentering mellan administrativa nivåer där många kommuner, mediankommuner i Sverige har ungefär 16 000 invånare. Man har inte kraft att uppfinna egna handlingssätt och praktiker och såna här saker kanske. Man kanske har en person som jobbar med vattenfrågan, ett par som jobbar med VA-frågan. Man saknar stödet från nationella myndigheter, säger de till oss. Länsstyrelsen har ett samordnande ansvar, men det implementerar man i stort sett bara där MSB har pekat ut högriskkommuner, högriskvattendrag. Enligt EUs översvämningsdirektiv så ska man då samordna på avrinningsnivå, och det gör man jobbar man jättemycket med, fast bara ett fåtal vattendrag i Sverige. De andra har man liksom inte kraft att hantera. Men även de små som inte är högrisk idag kanske blir högrisk sen om man inte ser till att samordna sig kring den här frågan. Det finns också en fragmentering i implementeringen mellan de olika politikområdena eller policyområdena inom kommunen. Där det finns olika policies som då styr hur vi bör hantera vattnet. Varje kommun ska göra en kommunal risk- och sårbarhetsanalys, och de formella riktlinjerna som statsmakterna har givit säger att den här riskanalysen ska informera samhällsplaneringen. Det görs nästan inte någonstans i Sverige. Utan man gör en risk- och sårbarhetsanalys, skickar upp i systemet och tickar den boxen. Sen är det då planerare och VA-folk i kommunen som då jobbar tätt tillsammans och försöker lösa det här. Men de här tre policyområdena är tänkt att sitta ihop. Det finns en fragmentering i regnintensitet där svenska systemet fokuserar väldigt mycket på det här så kallade tioårsregnet. Ett regnintensitet som då statistiskt sett återkommer i genomsnitt var tionde år.
Det är så vi dimensionerar våra dagvattensystem. Ibland lägger vi på en klimatkoefficient, men det är ändå ett fast regnintensitet. Och i vissa fall där man då har byggt, man har gemensamma organisationer mellan kommuner, till exempel VA Syd här, så är det här tioårsregnet ett juridiskt, det är det som man har juridiskt ansvar för att hantera. Vi ska hantera vattnet upp till tioårsregnet. Man måste väl ha en juridisk lösning för att kunna ha ett kontrakt mellan kommunerna och VA Syd i det här fallet. Men vad händer med 11-årsregnet eller 15-årsregnet? Det utreds inte idag. I vissa fall gör det, det finns goda exempel. Göteborg till exempel kretsar på vatten och börjar titta på ytvatten och vart vattnet hamnar utöver det som systemen kan hantera. Men det här är någonting som gör att kommunerna kan kännas lite ensamma när all vattenkompetens samlas i väldigt kompetenta, effektiva organisationer som VA Syd. Och så, men 30-årsregnet, det har inte VA Syd ansvar för att hantera. Det ska kommunen hantera själv, men vattenkompetensen finns ju inte längre inom kommunen, för den finns ju i en annan organisation. Det är problematiskt. Och sen pratar vi om det här med detaljplanområdenas gränser. Som det fungerar idag så är ju fastighetsägaren, när man begär att sin fastighet, man vill ha en detaljplan gjord, så får man ju då, måste man utreda översvämningsrisk. Men idag så görs det, utreds det för detaljplanområden som man planerar just nu. Så upptäcker man att det är för hög översvämningsrisk där. Då kanske man säger att vi måste minska eller höja minsta bygghöjden här med 2 meter. För att det är lite för blått när vi nu gör våra simuleringar. Det är för hög översvämningsrisk. Men det man gör då det är att man höjer den. Men det vattnet som innan skulle ha hamnat i den lilla lågpunkten, den måste ju hamna någon annanstans. Och det utreds inte vart det hamnar. Så vi kan ju ha områden runt omkring som är bebyggda för 10, 30, 40, 100 år sedan. Som aldrig har blivit översvämmade på grund av att vattnet har hamnat i den andra fastigheten. Och höjer man den minsta bygghöjden med 2 meter så kanske man pushar in det vattnet. Så har man helt plötsligt översvämningar i de andra områdena. Det hör ju alla när man pratar om det här, så förstår ju alla att det är ju extremt kompetenta människor som arbetar med de här frågorna. Det är bara att systemet, vem ska betala för det då? Ska fastighetsägaren betala för en större utredning än för sin egen fastighet? Hur ska vi lösa med det? För mig känns det så här, lite så här besvikelse att det handlar om det är pengafrågan, vem som ska betala för en utredning. Inte, man kan utreda. Man är extremt duktiga. Ta bara simuleringsfolket som finns på VA Syd. Liksom. Enormt kompetenta. Och det finns modeller som man kan använda för att göra det här in-house. GIS-baserade modeller som håller på att kommersialiseras. Men vem ska betala för det? Hur ska vi lösa detta? Så man fortsätter att jobba ett system som man vet är problematiskt när man pratar om det. Till sist också så finns det en fragmentering över tid hur vi hanterar den här vattenfrågan. Det är ofta olika konsulter och olika grupper av experter som är inne och arbetar över tid i olika perioder av den här viktiga samhällsplanerande fasen. Vilket gör att det enda handover-informationen som går emellan, det är liksom den skrivna rapporterna, de skrivna liksom verken. Allt det man lär sig tillsammans, det fastnar på något sätt på vägen. Och konsulterna är ju rätt frustrerade över det också och får vara med liksom. Men de vinner en upphandling bara för den här lilla fasen i planeringen. Så någon annan som vinner nästa. Så man tappar väldigt, väldigt mycket kunskap och kompetens här emellan de här olika stegen. Och då får vi ökad översvämningsrisk om vi hanterar det här problemet på det här fragmenterade sättet. Så lösningar som vi föreslår då i vår forskargrupp vid Lunds universitet är då först då att vi har en upphandlingslagstiftning vi måste följa, men går att applicera den mer strategiskt. Det går att upphandla för större jobb och så vidare än vad man gör idag på kommunerna. Det går att liksom bryta den här fragmenteringen över tid mellan grupper genom att kanske ha större upphandlingar. Det går att utreda översvämningsrisken i en fördjupad översiktsplan. Det finns ju lagrummet redan idag att man har en översiktsplan. Det är den här större, lite mer fassig inriktningen för kommunen. Så finns det detaljplaner för varje detaljplanområde. Men för trafikfrågan till exempel så har man ofta en fördjupad översiktsplan. Just för att man måste samordna mellan detaljplanområden. Här skulle man kunna göra en fördjupad översiktsplan för varje delavrinningsområde i det urbana landskapet. Det är ju där som gör man någonting, ändrar hydrologin, så påverkar det de andra inom det här området. Så inom lagrummet så går det redan att göra. Utan det är finansieringsfrågan som måste lösas, vilket
det måste vi bara kunna lösa på något sätt. Vi måste sluta och fokusera på det här 10-årsregnet. Vi måste hitta andra sätt och kanske mer riskbaserade sätt att dimensionera våra system. Det finns modeller och några kollegor tillsammans med mig har föreslagit sätt som man kan göra det här på. Det krävs ett liksom systemskifte. Det krävs att de här kontrakten mellan expertorganisationer och kommunerna på något sätt måste ha en andra parametrar där ansvaret fördelas emellan. Men 10-årsregnet kommer ju ske mycket oftare i framtiden om man får tro på alla klimatforskare. Så om vi redan vet det, ska vi fortsätta att dimensionera? Och även om vi lägger på en klimatkoefficient och säger att ja, vi ökar här med så här mycket, så vet vi fortfarande inte vad som händer med 11-årsregnet, 50-årsregnet och så vidare. Vi måste länka mellan de här policyområdena, mellan de här politikområdena som ska hänga ihop enligt lagstiftningen. Och vi måste samordna över kommuner. Och vi måste implementera EUs översvämningsdirektiv överallt i Sverige, inte bara i de här högriskområdena då, som utpekar av MSB:s karteringar. Och då kan vi då bättre hantera den här översvämningsrisken. Och ett sätt att också liksom föra in mer helhetstänk, det är ju att börja använda mer blågröna lösningar. Kanske frångå den här ingenjörsmässiga rörlösningarna som vi har använt. Vi kan inte göra det överallt samtidigt på en gång, för vi har de städerna vi har. Och tittar man på Malmö till exempel, så det går inte att ha några svackdiken mitt i stan. Liksom, kvarteren är redan byggda och så vidare. Men de här lösningarna har funnits under en väldigt lång tid. Det här är en gammal kartbild över Lund där man hade då vattendrag och dikningar ner i de här vattendragen som sin dränering. Det var ju givetvis inte, det var ju kombinerade, man hade avlopp och dagvatten i samma. Det var inte så nice, det var ju därför vi byggde rören, för att det var ju osanitärt att ha vårt toalettmaterial som går ut i de här vattendragen. Men om man nu bygger ett dike, det här är ju en fiktiv dikesprofil här, och sen ett rör, och de där röret, ett vanligt 800 mm rör, avloppsrör, har samma tvärsnittsyta som den här ifyllda biten i diket. Så när röret är fullt, lika mycket vatten skulle uppfylla dit i diket. Men om det då av någon slump skulle regna dubbelt så mycket, då skulle det krävas ett rör som är rätt mycket, mycket större. Men diket kan ju fortfarande ta upp det här vattnet. Och det kan ta 4 gånger så mycket vatten än det här 800-röret. Vi skulle aldrig ha råd att sätta 600 mm rör överallt i stan. Gräva upp varenda 800 mm rör och sätta, det skulle bli extremt dyrt. Men de här dikerna har en mycket mer flexibel kapacitet. Visst, man säger att ja, de kostar underhåll, men underhåll måste få kosta. För annars så har vi liksom ingen möjlighet. En stor översvämning så har vi finansierat årtionden, kanske århundraden av underhållskostnader. Vi måste tänka om där. Så vi har våra traditionella lösningar, dagbrunnar, rör. Och vi har en mängd olika blågröna lösningar med dagvatten, dammar, svackdiken och så vidare. De här har ju också andra syften i samhället. De är rätt mycket trevligare att titta på om de underhålls. De kan ge andra effekter. Det finns forskare i Stockholm som har tittat på bara blodtryck, mätt blodtryck på hur människor rör sig i ett urbant landskap och sett att det mätbart sjunker när man rör sig i områden som är mer gröna. Så allt ifrån luftkvalitet och vattenhantering och även ner till vår hälsa hjälps av sådana här lösningar. Så för att sammanfatta då, mer helhetstänk måste vi ha. Vi måste inse att vatten rinner uppströms, nedströms. Det spelar ingen roll vilka gränser vi sätter upp, så är det. Så då måste vi sluta och agera som att kommungränser och detaljplangränser spelar roll för vattnet. Vi måste inse att vatten berör en massa politikområden som då är beroende av varann. Vi kan inte jobba i silos inom våra offentliga organisationer. Och att det här 10-årsregnet kommer oftare. Vi måste också tänka på vad händer med lite större regn. Vi måste utreda det. Det görs på vissa ställen i Sverige, men inte alls på något sätt överallt. Vi måste också inse att de flesta kommunerna inte har muskler. Tittar man i Malmö och Lund och Stockholm, Göteborg och så här, så har man extremt professionella expertgrupper som kan jobba med de här frågorna. Men mediankommunen, som jag sa, 16 000 invånare, de har inte de musklerna. Vi måste hjälpa dem med riktlinjer, hjälpa dem med arbetssätt. De kan inte uppfinna hjulet själva på samma sätt som Malmö kan till exempel. Eller VA Syd i det här fallet.
Vi måste säkerställa framtida flexibilitet. När vi väl investerar i lösningar så kan vi liksom inte bygga fast oss. För vi vet inte riktigt vad som kommer hända i framtiden. Det är osäkert. Så då måste vi se till att vi är flexibla. Inte investerar allting i en jättekulvert och sen har vi inga investeringspengar för att lösa alla problem på vägen där kulverten kanske inte räcker till. Och vi måste sluta att förtäta våra städer. När vi väl bebygger så nytt. Om vi nu vill ha ännu mer plats för mer människor, varför bygger ni inte en, två våningar till? Brunnshög i Lund till exempel, det är ju för 30 000 människor man bygger. Och ändå är man och hyvlar på varenda grönplätt i hela stan. Men om vi väl bygger Brunnshög, då varför bygger vi inte en våning till när vi väl bygger två våningar till? Istället för att ta den ytan som kommer krävas för att hantera vattnet. Vi får mindre och mindre yta och hantera mer och mer vatten. Den ekvationen går inte ihop. Och vi måste ha lösningar med flera syften, där då till exempel blågröna lösningar är ett jättebra exempel. Vi kan inte bara ha varje sektor som hittar på en lösning, vi måste jobba med lösningar som fyller många sektors behov. Vi måste inse att underhåll och bättre lösningar, även om det är en faktisk kostnad per år, så är det mycket billigare än att ha en dålig lösning som sen får en stor översvämning. De miljarderna som den översvämningen kostar, det är väldigt, väldigt många års underhåll. Och sen måste vi också sluta och bara leda bort allt det här vattnet. I Sverige har vi aldrig haft vattenbrist. Det är liksom, problemet har varit för mycket vatten. Men om vi bara leder ut i våra vattendrag, det här lilla färskvattnet som vi har, leder vi ut i havet och blandas med saltvatten. Det är någonting som måste tänka om med framtidens större variabilitet mellan översvämning och torka. När det är torrt så måste vi ha vatten i marken också. Vi måste ge tid för vattnet att infiltrera. Och till slut så måste vi också tänka att hållbarhet har inget bäst före datum. När IPCC, FNs klimatpanel, börjar jobba så siktar man på 2080, 2100. Det var liksom, wow, det är så långt fram i tiden. Nu är det 2023, 50 år senare, och vi har fortfarande 2080 som vi tittar efter. Det är inte långt bort. Det kanske är så att jag överlever om jag blir lite mer än 100 år. Mina barn kommer definitivt leva då. Så att vi kan liksom inte sikta på, om vi har en kurva som pekar uppåt, om vi når vårt mål där så kan vi inte säga att vi lyckades vara hållbara. Vi är ändå 1,5 graders målet här 2080. Om vi har en kurva som pekar så vi vet att några år senare så kommer vi ändå bryta den här gränsen. Det var allt. Stort tack Per, superintressant. Och nu öppnar vi upp för en frågestund, så det går bra att ställa frågor här en stund innan du sen ska lämna. Och vi har redan en hand uppe här bak. Varsågod. Just det. Ja. Det vill jag också påstå. Och Lund och städer av en stor storlek kan ha det. Ja, Malmö, det sa du. Malmö, Lund, Göteborg, Stockholm, de har hög kompetens. Ja. Mediankommunen med 16 500. Ja, det är lite svårare att ha expertis. Liksom. Det finns vissa kommuner som har, om man hittar en person. Men ofta har man det som en tillikauppgift. Det är väldigt sällan man har det som en heltidsuppgift. Liksom. Och Sverige är ju många kommuner. Det är stort, det är inte bara de här stora tätorterna i söder då. Mm. Nej, förlåt om jag gjorde upprörd, men det var inte min mening. Jag skulle förtydliga det från början, helt enkelt. Ja, hej. Skulle du kunna gå in lite djupare i det här? Du nämnde att förtäta inte städer med att bebygga flera gröna ytor. Ja, det finns ju en sån här paradigm, som planeringsparadigm som vi lever inom. Och vi pratar om den attraktiva, hållbara och täta staden. Som att det är liksom alla de här tre ensidigt positiva. Att en stad är attraktiv och hållbar, det kan ju ingen säga någonting om. Så man har blandat in det här med tät stad i det där. Och det är givetvis att varje stad vill ju gärna att man har en befolkning som ökar och så vidare. Och då bebygger man ju där det finns plats. Och bebygger man då gamla industriområden som står tomma och sånt, får man ju tänka på att de kanske byggdes där av en anledning. Så, men man kanske kan hantera vattenfrågan där om man är liksom innovativ. Men sen när man då kanske inne och tar av gröna områden och ytor där vi kan använda för att fördröja vatten och hantera vatten och få alla andra de här positiva effekterna som ett grönområde har. Och det menar jag då är en stor blunder som vi gör. För då skapar vi ett problem för vår framtid.
Vi blir mindre, får mindre och mindre yta att hantera. Det, alltså offentliga ytorna som staden kan använda för att hantera vatten krymper ju då. Man bebygger och hårdgör och så vidare. Så jag tror om man väl måste förtäta, vilket man kanske måste, så förtäta på andra sätt. Bygg högre då eller tätare när man väl bebygger och inte hyvlar av granytorna då. Då har vi nästa här, ja. Om det finns också en teori att man pratar om autonoma fragment, alltså nu sa du samordning av de fragmenten, man finns som motsatt också att det fragment måste ta självansvar som en teori, alltså som lösningsteori. Ja, om man pratar om det här med polycentriska liksom lösningar rent teoretiskt, att det är många olika beslutsnoder som gemensamt hanterar den här frågan. Men de idéerna kräver att det finns en bra samordning emellan. Att bara decentralisera och sen inte ha någon samordning mellan de här aktörerna, det är inte det som till exempel Elinor Ostrom och de här Nobelpristagare pratar om, hur vi kan hantera komplexa problem. Utan vi kan ha en decentraliserad... det är bra om vi har en decentraliserad hantering av de här problemen, men det kräver att man har tätt kommunikation och samarbete och samordning emellan dem. Helt enkelt. Annars så är det risk för att de olika aktörerna gör saker som beslutar saker som helt enkelt underminerar vad någon annan behöver kunna göra. Tack. Du nämnde också det här med lösningar angående upphandlingar. Mm. Och finns det då några färdiga... Ja, kriterier eller krav som man kan ställa vid i förfrågningsunderlag när man upphandlar lösningar? Nej, alltså det finns inte framtaget någon standardmall. Det har inte vi gjort i alla fall. Det kanske finns någon annanstans. Men att just inte upphandla för varje liten bit för sig. Om man har en planeringsprocess som man vet här nu liksom att det är stor chans att vi kommer köra den här hela vägen från A till Ö. Så att man då inte upphandlar olika grupper av konsulter bland annat för att lösa den här planeringen då. Just att man tappar så mycket kunskap, det är inte bara det skrift, liksom rapporten som är viktig, utan det är allting de har gjort. Så, men det är inget som hindrar att man handlar upp. Och det finns ju kommuner som har handlat upp grupper där man har hållit ihop det här i vissa fall. Så att det går. Det är bara det att ofta så kanske man liksom inte har riktigt tid. Man liksom, ja men nu är det bråttom, nu ska vi göra det här. Och sen handlar man upp eller avropar ett ramavtal man redan har för en viss liten bit och sådär. Så det. Och det konsulter jag intervjuar uttrycker rätt stor frustration också att inte kunna vara med. Man vet liksom att ja, men det här är ju viktigt att det här... Men man, liksom, då är man inte med vid runt bordet längre, utan det är bara ens rapport som behålls då. Då ska vi se om det är någon fler som vill ställa någon, passa på att ställa frågor till Per som tyvärr då inte kan vara med på kaffe. Nej, så där, tyvärr. Du måste gå vidare så att det är sista chansen. Om inte så tackar jag så mycket. Ja. Väldigt spännande att höra om din syn på vattenfrågan som jag är allmän i mångt och mycket. Men mycket att ta med sig känner jag kring hur ni som jobbar med riskhantering och riskbedömningar resonerar kring detta. Tack så mycket. Stort tack. Tack. Och då ska vi göra ett litet tekniskt byte här från Mac till PC. Och under tiden så ber jag Stina och Tanja komma upp här på scenen. Nu får Per lite kanske skylla sig själv när han använder VA Syd som exempel. Ja. Och sen, så att under den tiden tekniken så kan jag svara lite på dina... Så du måste uppdatera dig lite grann. För bara i det här rummet så tycker jag att vi har exempel på... ja, men de saker du sa. Vi har Linda i rummet som faktiskt är Malmös vattenansvarig. Och som sagt, jag förstår att en kommun med 16 000 invånare har ett annat. Men nu använder du VA Syd som exempel, så då får du skylla dig själv. Du pratade om föpar. Har vi ett exempel här. Till exempel Anders jobbar på Jägersro SMT. Där jobbar vi med vattenfrågan ur ett föp. Föpsida, där vi dessutom tar med ett vattendrag
ett diktningsföretag i den FÖP:en för att vi ska kunna utveckla även det i samband med det här. Jag vill säga att vi alltid jobbar i FÖP när vi tittar på stora vattenfrågor. Och vi vet exakt vad som händer med 11-årsregnet och med 50-årsregnet. Så att idag så jobbar vi faktiskt över regngränser, över detaljplanegränser och över administrativa gränser skulle jag säga. Så att precis, och det är för att de exponentiella händelserna som händer på riskerna, tyvärr så följer inte lösningarna med i samma exponentiella hastighet. Så där kan jag absolut. Och det är väl det du och jag ska prata om nu, Tanja, eller hur? De exponentiella, eller bristen på de exponentiella lösningarna. Hinder, möjlighet, goda exempel. Och det gör också att en del av det jag ska säga, det har ni redan hört, om ni har hört mig innan. Vilket är skittråkigt, men det beror ju på att lösningarna inte ökar exponentiellt. Utan att jag får stå här och tjata om samma sak igen. Så vi tar ner oss lite grann från kommun och lite ner, liksom, lite på mindre skala tänkte vi att vi skulle prata om nu. Det här handlar mycket om hur vi implementerar de blågröna lösningarna. Där vi som kommuner och stora organisationer har vår del, men där vi gör så gott vi kan på den mark vi har till godo. Men det finns ju en massa annan mark. Och den här brukar jag visa. Och det är den här, varför står vi och tjatar om detta? Där är markfördelningen, bland annat i Malmö men faktiskt i de flesta av våra kommuner. 30-70. 30% av marken är allmän platsmark. 70% är kvartersmark. Så vad man gör på kvartersmarken spelar väldigt, väldigt stor roll. Vi kan inte göra allt. Vi kan inte ta hand om vatten, torka, värmeöar, allt möjligt. Grönskan som ska få folk att må bra på 30% av marken. Så därför är det väldigt viktigt att vi nyttjar allt. Och då är det väldigt, väldigt viktigt att vi nyttjar det på rätt sätt och att vi vet vad vi gör. För man får ofta frågan så här, ja, jag vill ta hand om vatten. Jag pratar ju ganska mycket blått eftersom jag är från VA Syd. Men så frågar man sig, varför det? Vad är det som är problemet? Ja, det vet jag inte riktigt. Det kommer vatten. Var då ifrån? Ja, men det vet jag inte. Nej. Så jag skulle säga att det första man ska ta reda på, det är ju vad är det man vill uppnå med sina blågröna lösningar? Vad är syftet med dem? För det tycker jag att vi ofta missar. Ja, det ska vara ett grönt tak. Varför det? Ja, de säger det. Vad vill du uppnå med det? Så ta reda på vad som är själva liksom poängen med det du vill göra. Har du för varmt? Är det en förskola där barnen håller på att dö av värmeslag på sommaren? Behöver du folk att må bättre? Har du problem med källaröversvämningar? Vad är liksom anledningen till att du ska göra någonting? Och då finns det ju en mängd olika lösningar som kan lösa de här olika problemen eller de här olika utmaningarna. Och då måste man para ihop rätt orsak med rätt lösning. Och om man nu ska göra någonting också, om man nu får för sig att ja, men jag vill göra någonting, så gör du då också rätt. Det kommer vi prata mer om sen. Du kan lägga ett grönt tak, du kan också, som är ganska meningslöst. Du kan också göra ett grönt tak som är väldigt, väldigt bra. Du kan plantera ett träd på många olika sätt som kan vara väldigt mycket, mer eller mindre bra effekter. Så att vi ska gå igenom lite exempel. Jag och Tanja. Jag kommer ta lite blå exempel och Tanja kommer köra lite mer gröna exempel. Och som sagt, har ni hört om han förut så beror det på att lösningen inte ökar exponentiellt. Vi börjar med ett exempel som är bostadsrättsföreningarna Källorna. Det är en bostadsrättsförening på Möllan. Det här är bilder före. De kontaktade oss för att de hade problem. Och när vi frågade vilka problem de hade så hade de i sig alla, så där var det ganska lätt. Men de hade vatten som rann ytligt rakt in i fastigheten. Det rann in vatten genom källarväggarna. Det såg ganska tråkigt ut. De hade man la ett par hundratusen kronor på underhållskostnad av sitt ledningsnät varje år och fick ingenting för det. De fick göra om det året efter. När min kollega liksom föreslog att de skulle filma sina ledningar och se om de funkade, då var det så här små hål i dem.
för de var helt igensatta av rötter från pilträden och material från taket. När de hade bytt tak, då hade de bara skrapat ner allt kära och sånt från taket, hade rämnat ner i hängrännorna och ner i rören som hade klegat igen. Inte konstigt att de hade problem. Så då tittade de på olika lösningar. De ville liksom få det trevligare och mindre blött. Och då var ju ett alternativ att bara gräva upp allting och lägga ner rör. Tänkte de så här, men kan vi få något mervärde utav det här? Och det kunde man. De ville behålla sina pilträd, men pilträden mådde inte så bra. Så det man gjorde här, det var att man dränerade om på en del ställen. Man jobbade med ytlig avrinning. Man ser det här att stuprören går, dels stuprör går ner till sådana här regnvattentunnor som man kan använda vattnet och rinner i ränndalar. På vissa stuprör så rinner vattnet direkt i ränndalarna. Man grävde ur jorden som var runt pilträden och ersatte dem med så skelettjord som kan hantera vatten, som dessutom får träden att må väldigt mycket bättre. Så nu mår de bra och de vill inte längre vara i rören. För nu mår de bra där de är. Då behöver de inte ta sig in i rören för att få vatten och luft. Då kan de hålla sig där. Det här systemet gjorde också att de inte behövde lägga riktigt lika mycket ledningar inne på gården. Vilket då, liksom, för pilträd är bland de mest aggressiva, rotaggressiva träd man kan ha. Kan inte mycket om träd. Jag har dock lärt mig att som VA-människa ska man alltid akta sig för pil, poppel och platan. Man ökade det rekreativa värdet jättemycket. Det blev en jättetrevlig gård. Den biologiska mångfalden ökade. Och man satte också gröna tak på sina cykelskjul bara för liksom att köra det här. Och det här kostade mot två gårdar som såg ungefär likadan ut. Det här kostade ungefär 1 miljon per gård. Där man sa att en tredjedel var dränering, en tredjedel var markarbeten och en tredjedel var dagvattenhantering. Så sådana här typer av lösningar är ju en sån sak som man bör göra kanske när man... Alltså, de behövde ändå göra någonting. De behövde dränera om, men de kunde göra det på ett bra sätt. Så mycket, mycket, mycket nöjda och glada. De har också provat, de har haft det här några år nu. Så de har provat det med väldigt många kraftiga regn. Och då brukar vi få sådana små filmer. Det funkar, det funkar! Så att det kan hantera väldigt mycket vatten i systemet. Ett annat exempel. Per pratade också om det här med vikten av att inte bara leda bort vårt vatten. Utan faktiskt använda det. Det är Parkering Malmö har gjort ett norra Europas mest hållbara parkeringshus. Allting är alltid norra Europas mest. Ett parkeringshus helt i trä. Och där så ska man ha gröna väggar. Och då vill man inte använda dricksvatten för att bevattna dem. Utan då som att man skulle ha dagvatten. Och då räknade man på mycket dagvatten man fick ihop på sin fastighet och konstaterade att man får inte riktigt ihop tillräckligt mycket dagvatten för att kunna vattna de här gröna väggarna så mycket som man vill. Så då frågade de oss, kan vi få dagvatten av er? Och det var ju liksom så otippat, för det är väl första gången vi faktiskt levererar dagvatten till någon. Så det är dagvatten som kommer från omkringliggande fastighet och en liten bit gata. Leds in i deras fastighet när deras underjordiska magasin som de har och sparar sitt dagvatten i. När det är tillräckligt vatten där så leds vårt vatten in där så att de har tillräckligt mycket vatten för att vattna sina gröna vägar. Så det var lite roligt att köra på det hållet också. Det finns faktiskt en fastighet till i Segerpark där vi också levererar dagvatten till en bostadsrättsförening. Och där testar man väldigt mycket med att rena det dagvattnet med membranteknik för att se hur rent man kan få det. För ett problem med att använda dagvatten till saker och ting är att det finns inga gränsvärden för hur rent det måste vara. Så där är man lite mycket lärdomar som behöver göras där. Men en lärdom från Segerpark är också det som Per pratar om att ha koll på hela processen. För här har det varit väldigt många inblandade och det har också varit med väldigt många olika projektledare som har slutat och man har inte riktigt koll på men vi ska ha något slags grön vägg och så handlar man upp någonting och så blir det kanske inte riktigt rätt för den som var med från början inte riktigt var där och sådär. Så jätteviktigt att man, om man nu har en vision så kolla så att den liksom verkligen hålls genom hela processen.
att den kvalitet man vill ha hålls genom hela processen. Och om man inte riktigt vet vad man ska beställa, så ta hjälp av expert. Hjälp som faktiskt kan de här frågorna, så att du får det du faktiskt vill ha. Två blå exempel. Tanja, kom och prata lite grönt. Eller grönblått. Ja. Toppen. Tanja Mason, Scandinavian Green Roof Institute. Och de här gröna exemplen, jag börjar faktiskt lite kort här. Det är att Tobias, vår kollega, ska prata lite om grönytefaktorn sen, som vi har kikat lite på i projektet. Men det här är ett projekt som inte är grönt än, men som planeras bli grönt. Och ett klassiskt nybyggnadsprojekt, det är Vilborg som ska bygga ett nytt kontorshus i Hylje. Och man har tagit in konsulter som ska rita på detta. Man har ganska mycket maxat den markyta man får ta i anspråk. Men man vill jobba med grönska och gröna terrasser för de som sen ska jobba och verka i de här husen. Så rekreativa värden mycket. Man har en grönytefaktor att förhålla sig till. Och det ska gå ganska fort i vanlig ordning. Det ska liksom ritas och grönskan kommer in lite sent i processen, tyvärr, ofta. Och uppdraget blir att förgröna denna byggnad så att man uppfyller grönytefaktorn. Och initialt så använder man det man kan och det man alltid har gjort och det som man sådär föreskriver i vanliga fall och slänger upp gröna lösningar, lite här och där. Lite gröna tak på olika sätt. Och sen har vi givetvis engagerade arkitekter som vill göra detta bra, men det är också väldigt många parter som ska in. Det är el och det är vatten och det är tätskikt och det är hållfasthet som ska samsas. Och det är solpaneler. Och sen brister kunskapen lite. Vi har jättegod dialog med Vilborgs och påtalar att vi kan väl bara kika på de här dokumenten. Kan vi se vad vi kan liksom göra för att det ska bli bra till slut så att ni ska kunna uppnå den här visionen? Jag frågade Rickard Berlin som är projektledare. Så kan du bara nämna, kan du bara säga någonting kring hur du känner kring det här med liksom, grönytefaktorn? Hur är det? Och då säger han så här. Utmaningen med grönytefaktor på takterrasser är att det kräver noggrann planering och investeringar. Och det är viktigt. De gröna ytorna måste få ta planering och investering. Det är en del, det är en nytta, en funktion. Man ska fylla ett behov med grönskan. Så på samma sätt som de andra frågorna så måste detta också planeras och investeras i. Det handlar inte bara om att slänga på några växter på taket utan om att skapa hållbara funktionella grönområden som kan motstå väderförhållanden och erbjuda människor en meningsfull upplevelse. Jag kan nämna att initialt visste man inte att man kan kombinera solceller med gröna tak, att det faktiskt är en fördel. Man hade en idé, arkitekten hade en idé om en grön fasad, men det var plats för väldigt, väldigt tunna lådor på fasaden, knappt ens lådor, kärl, och det var i stekande söderläge, solutsatt, vindutsatt, och vi fick bara lov att säga, det kommer inte bli den där supergröna frodiga fasaden utan extremt mycket vatten och resurser in här. Kan vi tänka om? Ska vi kanske inte ska placera tunna sedummattor högst upp där ingen kan se dem och där de kanske inte gör någon nytta? Där det är svårt att komma åt och sköta dem. Kan vi samla det till där vi kan uppleva dem, där de fyller de funktionerna som ni vill ha? Så det handlar egentligen om att ta sig tid till att prioritera funktion. Det var ju både du och Per inne på innan. Att veta varför ska vi ha det här? Vart vill vi ha det? Varför vill vi ha det? Och vilka system är då de vi ska ha för att uppnå det? Hur ska vi bygga upp den här gröna lösningen? Kan vi använda vattnet? Kan vi leda dit vattnet? Var ser man de här grönytorna? Var vill vi vistas? Hur ska de brukas? Vad vill vi investera i för att bygga dem? Vad vill vi investera i att sköta dem över tid? Så maximal nytta och effekt efter behov och önskemål. Och man kan tycka att det är inte svårare än så. Vi byter kvantitet mot kvalitet. Men det är lite i det här liksom systemen kring att
vi gör som vi alltid har gjort. Konsulterna får ett uppdrag, det ska gå fort. Man skriver in det här systemet eller liknande, för det är det man känner till. Och det är det beställaren kommer att ta, bare minimum. Skriver du CD-matta och de inte förstår skillnad på en centimeter och en 8 centimeter, vad det kommer ge i slutändan, så tar man det billigaste. Så det är liksom någonting som beställaren måste veta, att de måste beställa rätt sak, och det är konsulterna som ska hjälpa till och säga stopp här nu. Vad har du för vision? Och hur ska vi nå dit? Vi kan lägga den här tunna, men det kommer kosta mycket i drift och du kommer inte få de nyttor och värden du är ute efter. Och gärna så tidigt som möjligt i processen. Mm. Sen på tal om att visa gamla godingar. Jag nämnde här för Kord precis innan. Jag kommer att visa några bilder från Oboy, så säger han, vi har många bra nyare projekt. Så säger jag, vet, men jag kan detta projekt utan och innan. Så ja, det finns massa nyare projekt. Jag lovar att uppdatera mig. Oboy står oss väldigt nära. Vi känner till det sedan det är byggt. Vi har fått äran att vara med och sköta lite av de gröna strukturerna där. Så därför tänkte jag dra det. Siegel är en arkitektfirma och en företagsgrupp egentligen som är delaktiga i och har förståelse och har förstått vikten av att vara delaktig i och ha förståelse för hela processen. Så de är ju ofta med och, eller de är med och ritar, men hela vägen från liksom idé, koncept, ritning vidare genom att bygga saker och i vissa fall eller i vissa projekt också hela vägen till förvaltning och fortsätta äga och förvalta byggnaden. Och det här gör att man har rådighet över hela processen. Man kan följa upp. Och det har ju gjort att ni, så vågar jag säga här nu när du sitter här ändå, att ni liksom vågar testa. För du faller ju tillbaks på en själv. Och den här visionen de hade kring, så här vill vi att det ska bli. Vi ser helt enkelt till att det blir så. Vi lär oss på vägen. Ett helhetsperspektiv som är jätteviktigt, oavsett om man har äran att kunna hantera hela processen själv eller försöka se till att de delar man själv har ansvarat för lämnas över på ett liksom adekvat sätt så att näste man i processen förstår och har samsyn över vart vi ska. Jag tänkte visa lite mer liksom än mer in så här på lösningar. Bara för att så här på en och samma byggnad och fastighet kan vi faktiskt få in många olika typer av blågröna lösningar. Här har vi förgårdsmarken. Man har en vision såklart om den här byggnaden ska landa och uppfylla en funktion, ett hotell och en bostäder. Men man har också lyckats zooma ut och se vart är vi i staden. Hur ser gatan ut utanför? Kan vi bidra till stadsrummet med det vi gör på våran plätt? Här ser ni tydligt, ska jag säga, vart gränsen går mellan Siegels fastighet, fastighetsgränsen, och allmän plats. Man har nyttjat hela sin mark, man bidrar till stadsrummet. Här har vi växtbäddar i mark. Man har noggrant tagit hjälp av experter och valt ut växter för att uppnå en vision om de här gröna forefront, eller på att säga framsidan. Man har balkonglådor på vägen och man har klättrare som klättrar. Så det är många olika system som kombineras här. Men med en vetskap om att ja, de här träden står nära fasad. De kommer att växa. Kanske kommer de växa upp här under balkongerna. Men då får vi klippa dem. För vi vill ha det så här. Vi vill att det ska ha det här uttrycket. Då får vi ta det när det kommer. Och det ger ju resultat. Går vi runt på andra sidan har man vågat testa ett blått tak. Man har en byggnad där man givetvis har vatten som rinner och man har i vanliga fall stuprör som många gånger man leder rakt ner i dagvattensystemet. I detta fallet tar man dagvattnet, eller regnvattnet ska jag säga, och vattnet som rinner på tak och vägg och leder ner det delvis på det här blå taket. Man har tagit hjälp av experter igen, man har anpassat tätskikt såklart, växtbädd, växtval. Och det bidrar ju då till med många kvaliteter på insidan här. Det är ju alltid en högre luftfuktighet. Svalt och skönt. Faktum är den här 2018 vi hade jättetorka. Och vi
hos oss, åkte runt i staden och skulle kolla många gröna strukturer och speciellt på bjälklag där man inte har kontakt med grundvatten. Var det liksom, oh shit, nu, den här gången kommer det inte komma tillbaka. Det var den sommaren toppdöd i många träden, det var riktigt illa. Och vi cyklade förbi här och det var, hjälp mig, de rosa, lila, jag hoppas jag rallarros, men det är inte. Kärblomstern stod i full blom. Det var inte vatten stående så här, men det var fuktigt nog att ha en rik blomning på den här platsen. Det här är något som finns mycket ute i Europa, de mer blå taken. Vid det här laget hade inte alls kommit till Sverige, men man vågade testa. Man hade dubbel broduk under för att säkra från vatten. Man kollar rotsystemen, hur funkar det? Och man har testat i första hand här nu på en förrådsbyggnad. Så att vi håller säkra. Men man vågar testa. Och det ger stora kvaliteter. Vi träffar ofta de som bor där och de, wow, är ni här och sköter det här? Och är ni här? Och det är så himla fint. Det är jättestort värde för de boende. Högst upp har vi också en takterrass som de boende kan komma ut på och vistas på. Och då vill man ha en yta som ska se trevlig ut jämfört med en bituminpapp som skulle inte se så trevlig ut och alstra väldigt mycket värme. Har man här gröna tak av olika uppbyggnad och tjocklek för att ge egentligen rekreativt värde, men det ökar ju den stor biologisk mångfald och bidrar med många andra kvaliteter. Och sen går vi ner igen bak på insidan så har vi ytterligare en helt annan karaktär. Man har identifierat vilket läge det är, väderstreck, mikroklimat, markförhållanden, vision, funktion och planterat en mängd olika gröna strukturer. Mycket med olika typer av kolmakadam och lättvixjordar. Sen har man ett hus där mycket av vattnet dräneras under huset. Det är uppställt. Men man har ändå maxat liksom, så att man kan ta hand om allt vatten som ramlar på ens fastighet. Och så får man alla de här olika karaktärerna, funktionerna och värdena på en och samma fastighet. Jag måste kika på klockan. Ja, jag kan ha. Så jag vet inte om vi ska dra den här tillsammans, Stina. Men liksom att tänka på, vi har försökt dra några goda exempel här. Och det syftar egentligen till att så här, det går. Det går att välja bra system. Det går att ha kvalitet över tid. Man måste förstå, vad har vi för behov, syfte, funktion? Man kan inte bara sitta med en grönytefaktor eller det ska vara grönt. Bock, bock, bock i en Excel-fil. Man måste veta varför. Varför gör vi det här? Kan vi samla det på ett och samma ställe? Ett stort träd som mår bra är bättre än 4 små buskar som dör. Eller liksom, vad är det ni är ute efter? Vad har vi för plats? Var är vi? Och också utifrån, var är vi i staden? Kan vi bidra också till stadsrummet? Inte bara till vårt lilla frimärke där vi bygger. Vill du? Nej, jag tänker bara mer också på platsen förutsättning att man är så här, men det går inte på vår fastighet. Och då tänker jag så här, jag tycker att Oboj är ett lysande exempel för det är en extremt liten fastighet där man ändå har lyckats få in så mycket grönska. Den här fastigheten på Möllan som var liksom stenhårda små innergårdar i ett hus från början på 1900-talet där man knappt kom in med en grävmaskin för att man var tvungen att köra igen med ett valv så här. Alltså om man lyckas där så finns det liksom ingen som kan säga att det går inte på min fastighet utan det går alltid att bidra med något men också att titta på förutsättningarna. För mig, det är också svårt att bara ta en blueprint från någon annan och sätta över den direkt. Så, och att om man nu som sagt ska göra någonting om det, alltså investeringen. När man ändå ska göra någonting annat, se till att göra det rätt. För det kan vara svårt att motivera investeringen bara för att få in något blått eller något grönt eller göra någonting. Och driftkostnaderna som sagt, källorna som betalade tror jag typ 200 000 om året bara för att underhålla sitt system. Och så fick de betala 200 000 nästa år, 200 000 nästa år. Det blev väldigt mycket pengar till slut. Då kan man lägga dem på att göra någonting roligare.
Och vi diskuterade innan, jag och Stina, så här, vad är det liksom hinder? Om vi tänker på de här fastighetsägarna främst, om vi går ner på den skalan som vi träffar. Vad är det, vi försökte så här, vad är det de alltid undrar? Vad är det vi behöver säga här idag? Vem har gjort det innan? Vad sa du? Vem har gjort det innan? Vem har gjort det innan? Kan vi få ett exempel? Ja. Vad kostar det? Hur gjorde de? Och helst så vill man ju ta en copy-paste. Man vill liksom bara lyfta samma system in. Och det har vi väl insett att tyvärr det är väldigt svårt. För det är det här med platsens förutsättningar. Och att vi vill att man ska zooma ut och se vart är vi? Varför? Vad har vi för behov? Men att givetvis så är ju en del i att lyfta goda exempel. Och det kommer Hugo berätta mer om sen. Och sen så fick jag uppdrag att säga så här, kan du inte skriva något klatschigt här på slutet som verkligen... Nej. Tänk efter före blev det. Men det är mer så här. Det är värt att lägga tid och pengar och resurser på att ta in expertis. Att kolla vilket behov man har. Att samla det tidigt i processen. Så att man kan fördela budget korrekt. Så att man förstår att det här ska skötas. Så att man inte står där med en superanläggning men har ingen drift. Och så faller allt. Speciellt när vi går in nu, som också Per var inne på. Ja, det är supermycket positivt med att gå över till en... till naturbaserade lösningar, blågrönt. Vi såg det här svackdiket som kan ta mer vatten och så. Men om vi inte sköter de blågröna, har vi inget system som kan säkra funktionen i de här lösningarna, så kommer vi få stora problem. Så vi måste investera i att de görs rätt, att vi följer upp dem. För annars står vi där med någonting som ska ge oss jättemycket värden och nyttor och ta hand om vattnet och säkra staden och sen så kanske det till slut gör ingenting. Och då har vi ju stora problem. Det var ju positivt i slutet. Men vi klarar detta. Tänk efter för det. Tack Stina och tack Tanja för detta. Superintressant. Vi har någon minut för fråga om det är någon som har någon fråga konkret på de här exemplen. Jenny? Nej, vi har, nej, säger Kod heller. Vi har inte hört något när vi pratar med dem alls. Men det är en bra tanke. För att det är ju ett ofta återkommande problem i stillastående, lite så sumpmarkiga planteringar. Nej, den har ju, det kommer ju kontinuerligt, kommer det ju vatten från stuprören och det blir ju liksom en hyfsat kontinuerlig rörelse i systemet. Så nej, inte i det läget. Nej, och jag tycker ofta att man kanske liksom, man frågar ofta om dagvatten och myggproblematik, men ofta kanske man har en problematik med vatten som är stående oavsett om du gör en dålig lösning. Och i de pölarna dit kommer det kanske inte vatten så ofta som du faktiskt gör ett system där det ska komma vatten. Så då får du också mer mygg. Så, den ständiga diskussionen på förskolor. Men då kommer barnen leka i vattnet. Ja, det gör de ju ändå, fast i den där klägiga högen som blir någonstans. Liksom. Då hade det varit bättre om de hade badat i något som var inte fullt så klägigt. Japp. Jag upplever att det är ett stort problem. Man lyfter inte in driften särskilt tidigt i. Men de gånger vi har kommit ner och suttit på liksom byggherremöten och byggdialoger tidigt, så har vi, det är ju oftast de projekten, och så är det ju tyvärr, de som investerar i att man får komma in och titta och vara med tidigt är ju också de som är engagerade och vill att det ska bli bra och kanske har en annan bild av att de kommer behöva investera. Och då är de också villiga att lyssna på att vi får lyfta in driften för att det här ska bli hållbart. Och då har ju driften mycket att komma med i hur det här ska skötas. Det kan handla om att ja, men ska vi ha den här gröna fasaden så kommer vi behöva ha en kranbil. Då kommer det inte våran mark längre här utanför fastighetsgränsen. Hur kan vi stänga av den här gatan för att kunna drifta? Det är många sådana liksom organisatoriska och liksom,
frågor som måste skötas och som är bra att ha med sig tidigt. Att okej, det kommer behöva göras en gång per år. Och då kommer det handla om detta och detta är kontaktpersoner. Så vi upplever att det är väldigt positivt de gånger man har fått med det. Och även från beställaren att det här var ju guld värt för oss att ha med. För då har vi en korrekt driftbudget på slutet också. Men det som också händer i många fall är att de säger så här, jag fattar inte att man behöver drifta gröna tak. Och så läggs det lite på is och så bantar man ner de gröna strukturerna. För att man helt enkelt har haft en skev bild av vad det innebär att ha gröna miljöer. Och tyvärr skickar jag lite skit jag på att säga, mot väldigt, väldigt fina visualiseringar och liksom så från konsulterna. Att detta kan vi göra. Så här ser det ut. Ja, men de har ju sagt att det ska se ut så här. Ja, fast då får ni också jobba för det. Men det är också viktigt att det kommer upp på bordet tidigt. Så att man faktiskt når dit man vill. Eller få göra om visionen att okej, det kan vi inte, men hur, då kommer vi till det där med hur prioriterar vi? Vad ska vi prioritera? Så hur ser den blågröna lösningen ut när den inte är spegelblankt dricksvatten? Som alla visioner ser ut. Det är blått, jättefint vatten. Och så bara, men det är ju bara 2 veckor om året den ser ut så. Hur ser den ut annars? Absolut. Tack där. Jag tror tack. Vi får bryta där, för nu ser jag att kaffe står på skylten och klockan tickar på. Så nu tar vi kaffepaus. Vi samlas här igen 20 i. Så kör vi igång för andra delen idag. Första delen handlar väl mycket om att sätta scenen på något sätt. Dels det lite större perspektivet och riskperspektivet från Per. Och sen Stina och Tanja som pratade lite om läget, vad som finns i form av blåa och gröna och blågröna lösningar. Lite översiktligt. Nu ska vi gå på det här projektet och resultaten från det här projektet. Och det handlar ju om att skynda på implementering av lösningar. Så vi har då jobbat med lite olika varianter. Så vi ska nu presentera något som heter Blågrön Systemguide. En digital lösning kan man säga. Urbana Landskapslabbet, en analog lösning kan vi säga. Lite om grönytefaktor, utmaningar och uppföljningar och sen lite korta nedslag i det blågröna området. Och för detta tar jag mina projektkollegor till hjälp. Och är det Hugo som börjar? Så då är scenen din. Tack. Så, Hugo Zettergren på Scandinavian Green Roof Institute. Och jag ska då börja presentera den blågröna systemguiden som vi har tagit fram i det här projektet. Eller jag kan säga börja ta fram, för vi insåg att det är ett ganska stort arbete. Och den här blågröna systemguiden syftar att samla information om olika blågröna system och deras nyttor och tjänster och ekosystemtjänster. Och även att samla de här goda exemplen som alla är ute efter. Vad har det här gjorts innan? Hur har de gått tillväga? Och så vidare. Och vi har samlat det här i en typ av webbtjänst. Man kan se det som en typ av hylla där man kan se vad som finns. Man kan bekanta sig med begreppen. Och den är då riktad främst till fastighetsägare, till beställare, men även som kommunikationsmedel med leverantörer eller arkitekter. Och den är utformad att vara enkel och att ge tummen pekfinger på vad det är man vill ha. Och anledningen att vi har tagit fram den här är ju att vi får många olika blågröna frågor. Alltså, vilka lösningar finns det? Vad måste jag tänka på? Vad finns det för hjälp att få? Har det gjorts innan, till exempel? Väldigt vanlig fråga. Är de bra för biologisk mångfald? Kan dyka upp. Och mycket, mycket annat. Och tidigare versioner av det här projektet, som har nämnts, har vi samlat delar och börjat bygga på informationsblad, broschyrer, men det behövs någon samlad plats, en kommunikationsplattform för allt detta. Och där kommer den blågröna systemguiden in i bilden. Så det jag tänkte göra nu är faktiskt att ta upp den här sidan och visa er runt. Ska vi se. Där. Och då ska vi se om vi har muspekaren med. Yes, där har vi. Så här ser det ut när man går in. Den här kan ni gå in på själva om ni vill läsa på bussen på vägen hem. Då finns den på demo@greenroof.se just nu. Och adressen kommer att uppdateras, så den kommer ligga på Blue Green City Labs hemsida. En länk om ni vill kolla vidare. Så,
det vi har här är en, vi ska kolla ner, och så ser vi en massa olika typer av blågröna lösningar samlat på en plats. Så det här är kanske lite likt en shoppingsida, om man känner igen det. Och tanken är då att man ska kunna se vad som är möjligt, vad som finns. Det här är inga produkter, utan det är principer, det är system. Sen finns det ju leverantörer som levererar sedumtak till exempel, eller olika typer av biotoptak, eller olika typer av gröna väggar. Och om jag tar på mig då en hatt, vi säger att jag har varit en beställare som sitter här idag och på vägen hem blir jag intresserad. Men vi har ju det här projektet och vi vill ju ha någon typ av grönt tak. Och vi sysslar ju med biologisk mångfald, det är ju det, liksom, det är lite vår diskussion i det här projektet. Då går jag in här och så trycker jag på, vi jobbar med tak, det är takytor vi vill titta på. Då dyker taken upp. Och sen så vill vi ha biologisk mångfald. Då går vi ner. Trycker i biologisk mångfald. Och det som händer då är att den här listan sorterar sig ut efter en värdering som har gjorts i projektet. Och den här värderingen är, tumme pekfinger, ungefär vad man kan förvänta sig om det här systemet anläggs på ett perfekt sätt och sköts på ett perfekt sätt. Så då kan vi se siffror vid de här olika systemen. Och det vi har då är till exempel biotoptak ligger högt upp. Och det låter väldigt spännande, så då trycker jag på den. Det man får upp då är en typ av profilsida för just biotoptaken. Och här kan man se lite information där nere, grovt vad är ett biotoptak. Man kan också se den här värderingen utifrån ungefär vad ett biotoptak kan åstadkomma i en 0-5-gradig skala. Och förutom det så kan man också scrolla ner och hitta exempelprojekt på olika biotoptak som har gjorts. Så vi har börjat lägga in olika projekt, men det finns absolut utrymme för fler. Så kan man trycka på den och läsa lite mer om just koggen i det här fallet. Så kan man se när det har byggts, man kan se vilka som har varit inblandade och läsa mer kring projektet. Även se lite bilder i nuläget. Vi har även en flik bara för exempelprojekt, om det är så att man vill läsa mer om något särskilt. Vi har också en översikt över den här värderingen och en förklaring kring hur den har gjorts. Och här finns även lite på alla olika värden och siffror, om man vill djupdyka i det. Och jag kan passa på att inflika att det här är ju en, återigen, tummen pekfingret värdering som kan komma att uppdateras vid revisioner, vid ny forskning. Vi har till och med upptäckt i det här att det saknas forskning på vissa system och att det behövs mer. Så det kan också vara ett bra sätt att samla olika typer av forskningsresultat. Så där har ni egentligen den blågröna systemgarden. Så jag hoppas ni vill in och surfa och klicka lite och se. Vi är igång och har börjat utveckla den, men vi ser gärna att den får fortsätta växa och hålla den levande. För det är ju så vi lär oss mer. Och med det så kan jag lämna över. Ja. Tack Hugo. Jag tänker att vi tar, om det finns frågor så kan vi ta några korta nu. Sen kan vi ta lite uppsamlande diskussion frågor på slutet här också. Absolut. Är det någon som har någon frågor kring systemguiden? Som under projektets gång har kallats SystemWiki som arbetsnamn. Så lite för att sätta tanken med hur vi har tänkt kring det här också. Stina har en fråga. Ja, alltså det är kanske en lite ledande fråga här, men jag tänker att hur gör man om man vill skicka in sina superbra projekt så man kan bli en del av exempelsamlingen? För det tänker jag att det vi vill absolut ha. Sitter man på något jättebra projekt som man vill dela med sig av och som man tycker kan synas här, eller om det är så att man har hittat men den här lösningen, jag kan mer om det här borde verkligen stå, då kan man trycka på kontakta oss och då dyker upp ett litet formulär som man gärna får skriva in. Och det här är också under utveckling, men här är då första bästa sättet att höra av sig till oss med sitt exempel. Så jättebra, och ni är så välkomna att skicka in förslag och idéer. Ja. Finns också någon ekonomi på den sidan så jag kan få en relevans när jag ska övertyga någon vad det kostar? Precis, i de här exempelprojekten så jobbar vi väldigt aktivt med att samla in information om vad det har kostat att anlägga dem och vad det kostar att sköta dem. Så det finns varierad tillgång på den informationen, men det är ju absolut någonting som har efterfrågats. Vi har haft ute den här på olika ronder med fastighetsägare och skötselpersonal och många olika som är behovsägare av just en sån här.
Och just kostnadsbilden är viktig och vill vi baka in så mycket det går. Absolut. Jag kan väl också nämna att du har varit ute lite och pratat med föreskrivande ledet, som man kan kalla det, arkitekter och landskaps- sådana som jobbar med frågor. Vi ser väl och möter ett stort intresse där. Ja. Precis. Ja, men både från fastighetsägare och beställardelen, men också arkitekter, landskapsarkitekter, ser ju liksom att man behöver kunna kommunicera med beställaren och man måste se värden och just exempel för olika typer av system. Ja. Yep. Mm. Tack Hugo. Eller förlåt, för en sak innan du kommer, Tanja. Ja, det är en sak jag vill säga som jag har glömt att säga innan. Det här eventet sänder vi också live. Vi filmar och sänder det live på YouTube. Så speciellt välkommen till er som sitter ute i landet och tittar på det här. Det har jag missat att säga. Med det sagt så är det också så att det är kameror som filmar. Ni kommer eventuellt lite nacke så där som kan komma med. Så är det någon som har åsikter eller tankar kring det, känslor kring det, så är ni välkomna att... Så vet ni om det, så kanske man kan välja plats. Vi fotograferar också. Heidi fotograferar. Så om det är någon som har något kring det, så ta och prata med Heidi eller gör oss uppmärksamma på det. Tack. Nu, tack. Tanja, kan jag lämna ut dig? Då lämnar vi till Tanja. Ja, jag tänkte att jag bara kunde ledande fråga, eller jag kan säga att det vi också, det finns ju mycket utvecklingspotential på den här sidan. Vi har fått både angående att koppla till olika verktyg. Alltså i bästa fall hade man ju kopplat den till Gyfen eller till Ester, ekosystemtjänstanalysverktyg, där man kunde liksom se, okej, den här typen, vad har det för potential att ge? Mm. Så vi har sådana idéer. Ni får jättegärna komma med sån input också i liksom, hur kan vi utveckla detta så att den blir så användbar som möjligt. Och även en liten shoutout till produktleverantörer. Jag fick bara här i pausen en fråga om jag vill göra ett grönt tak, vart kan jag gå till Bauhaus eller vart köper jag de här sakerna? Och det är lite av den här liksom hyllan, man vill ha den här Bauhaus-hyllan som man kan plocka lösningar från, även mindre fastighetsbolag, privatpersoner. Så att ni som sitter på produkter eller delar av lösningar, det är ju olika komponenter, har vi också idéer om hur vi ska kunna väva in det i de här systemprofilsidorna så att man lätt kan komma vidare och komma till skott helt enkelt. Så bara kom in med, vi vill vara med, vi tänker så här eller vad som helst. Absolut, hjärtligt välkomna med det. Mm. Ja. Så, hör ni mig bättre nu? Tack. Vad går liksom begränsningen för hur långt ni går med systemet? Tätskikt, isolering, är det med också i det paketet? Eller är det liksom, vi pratar om tätskikt och uppåt? Bara ren nyfikenhet. Ja, men, och där, det är ju dit vi är på väg att beskriva uppbyggnaden av de här olika systemen. Så att absolut, tätskikt och uppåt. Absolut. Jag skulle säga alla ingående komponenter för att göra det görbart. Ja. Och tanken är då sen när man kommer, men in på systemsidan så hade man ju velat ha en ytterligare liksom fördjupning i en grön vägg, du har fasaden, du har ett material, du har substrat. Och jag menar, det finns ju vegetationen, dräneringslager, bevattningssystem. Ja. Så det finns ju en tanke om att man ska kunna liksom se, vad har vi för generella ingående komponenter i de här olika systemprofilerna och där koppla då till marknaden så att man rätt ska kunna hitta. Och det här är också en fråga kring hur vi ska göra detta så att det blir liksom rättvist. Alla som vill får komma in och visa sina delar på marknaden eller på profilen eller hur det ska gå till. Vi har pratat om annonsplatser för att vi ska kunna fortsätta drifta den här och så vidare. Så att vi har många idéer om hur det här ska kunna fortleva och utvecklas och bli så relevant och användarvänlig som möjligt, helt enkelt. Sen så vill jag poängtera också lite från Per i början att det här är ju
lösryckt ur sitt sammanhang. Det är väldigt viktigt att de här platsar, alltså att det är rätt lösning på rätt plats. Så att det är fortfarande någon typ av kompetens och expertkunskap som behöver för att applicera det här. Så att det vill jag också vara tydlig med, att det här är liksom en hylla. Sen behöver man ha viss kompetens för att använda de här lösningarna. Ja. Tanken initialt av att man går in och tänker, oh shit, finns det så här många lösningar? Ja, men vi kan jobba på tak, på vägg, i mark, olika typer i mark. Mm. Hur ser våran plätt ut? Vi ska renovera eller vi ska bygga nytt? Vi tror att det här skulle kunna passa. Hej expert, vad tror ni? Vi har sett detta, vi tror vi vill ha något sånt här. Vad behöver vi göra för att få det att fungera? Ja. Så det är lite så. Precis. Mm. Toppen. Då lämnar jag. Ja. Ja. Kan vi... Då tänkte jag snabbt dra Urbana landskapslabbet. Det här är någonting som många av i det här rummet har kanske hört liksom passera. Något vi har jobbat med i många år. Håkan nämnde initialt att det här är ett fortsättningsprojekt på ett femårigt testbäddsprojekt där den här konceptidén kom fram, togs fram, föddes. Och det handlar om initialt, nu ska vi se om jag kan lyckas. Så har vi träffat, i det projektet så träffade vi väldigt många behovsägare, fastighetsägare, och det var det här konstanta: har det gjorts innan? Finns det så att jag kan gå och titta på lösningen? Man vill klämma, känna. Och samtidigt har vi forskningen som vill fortsätta forska på olika system eller delar, komponenter, funktioner. Vi har leverantörer och producenter som kanske vill kopplas lite mer till forskningen. Har de här systemen testats? Kan vi få hjälp av att kvalitetssäkra de här systemen? Funktionssäkra de här systemen. Visa upp de här olika systemen. Så det var liksom att okej, vi tror vi behöver en plats som vi samlar detta på. Ett showroom för blågröna lösningar, men också en forskningsarena, en mötesplats dit vi kan matchmaka mellan behovsägare och producent, kunskapscenter. Så började det. Och vi drömde lite fritt och vi tänkte okej, här i Malmö, man har också i olika städer, man har miljömål och interna mål, EU-mål, hållbarhet, blågröna satsningar, där man också som kanske stad vill visa att vi jobbar aktivt med de här frågorna. Ha en plats för att visa upp det. Så det vi gjorde var att vi tänkte, vart ska det här vara då? Vad finns det för platser lediga i Malmö? Vi kikar runt. Här har vi en stor parkering. Den är nästan alltid tom. Eller vart kan vi liksom... Här har vi ett industriområde. Tog kontakt med staden. Och det var ju ungefär där någonstans det slutade i första projektet. Att vi har det här konceptet. Det är relevant för staden. Hur kan vi jobba vidare? Och då har vi inom de här åren har vi tillsammans med Malmö stad fått kontakt med Nyhamnengruppen som jobbar med utveckling av Nyhamnen som är precis här där vi sitter ungefär. Och i staden har man de här ytorna som kommer att exploateras, som finns kanske i en översiktsplan eller fördjupad eller kanske detaljplan. Börja snudda på detaljplanen, här ska vi göra något. Vi funderar på vad vi ska göra. Det ska göras, men om 5-10 år ska vi exploatera den här marken. Just nu står den tom. Så vi har identifierat en plats som är precis en sån plats som man ibland kallar liksom en plats som man skulle kunna använda som en mellananvändningsplats innan den ska exploateras till sitt slutgiltiga syfte. Där vi skulle kunna bygga upp någon sån här semimobil utställning, landskapslabb under 3, 5, 10 år så att man också hinner utvärdera, forska och etablera platsen. Aktivera platsen. Från stadens perspektiv vill man att folk ska kunna se att det händer någonting här. Få aktivitet till platsen. Och från vårt perspektiv så vill vi ju kunna visa upp
få fart på implementering av blågröna lösningar, fortsätta forskningen, få forskningen att vara aktuell i staden och inte bara ute på campus. Så nu har vi då tagit fram en implementeringsplan som har gått upp i stadens hierarkier. De tycker det har varit ett jättepositiv respons. Det klarsar bra an med deras miljömål och satsningar och vad man vill göra. Det är ett superkoncept. Man har tagit beslut om att smörkajen ska användas och att det ska vara den här typen av aktiviteten som ett urbant landskapslabb på platsen. Och nu sitter man i ett skede där vi liksom projekterar budget, skötsel, hur ska det se ut exakt och hur ska vi få det på plats? Det är egentligen, jag ska se, hade jag något mer där? Herregud, vänta nu lite. Nu har jag 1000 små bilder här på min skärm. Och återigen så har jag en sån här shoutout-grej. Att för att det här ska bli verklighet så är det också intresse från oss och från staden att få dit system. Vilka producenter vill ställa ut och visa, testa, utvärdera sina lösningar? Vilka fastighetsägare vill vara med och liksom aktivera den här platsen? Vi har pratat med en hel del liksom, att kanske vill man vara med och bygga upp strukturer. Kanske ska man bebygga Nyhamnen eller andra delar av Malmö sen, där man är intresserad av att se vad har jag för lösningar, vad finns det för lösningar som vi kan sen plocka hem med oss. Så kontakta gärna oss om ni är intresserade av att forska, ställa ut, aktivera er, engagera er i den här platsen, så kan vi tillsammans med Malmö få ihop någon riktigt bra samverkan och resultat. Mm. Det var egentligen status för det. Och då ska jag lämna över kanske till... Tack Tanja, vi kan ta en kort fråga om det finns någon direkt här. Ja. Vi ska ha micken på plats här, precis. Jag bara undrar, kommer det finnas möjlighet för Malmöborna att vara involverad på något sätt? Och hur kommer ni involvera Malmöborna? Ja, jag slänger ögat mot Malmö stad folk här borta. Ja, det är jätteviktigt att det ska vara en plats som engagerar Malmöborna. Så att det vi pratade redan om, vi kommer från det här blågröna och det intresset, fokuset. Men vi har suttit i många workshops där vi liksom ska docka an till både liksom ideella krafter i staden, de boende och hur man vill nyttja den här platsen, hur Malmö vill att den här platsen ska visas och användas i framtiden. Så det kommer att vara en viktig del i fortsatt arbete när den ska liksom, när vi kommer nästa steg och det ska tas i anspråk helt enkelt. Hur kan inte jag svara på exakt? Vill Malmö säga någonting? En kort utveckling om det, sen tar vi nästa. Ja, hej, Ludvig Sonesson. Jag projektleder det här projektet från stadens sida tillsammans då med väldigt många bra aktörer som är i det här rummet. Och vi har ju, det blågröna är ju en, liksom kärnan i projektet, men det finns många andra ben också som har att göra mer med liksom involvering av de som kan bli Nyhamnsbor i framtiden, jobba med kultur, jobba med mat. Så det finns liksom många riktningar för den här platsen där det blågröna är liksom kärnan, men det kommer hända många andra saker på plats. Kan jag kort säga. Stort tack. Då tror jag vi får runda av där och sen plats för nästa på scen. Tobias, varsågod. Tackar. Där var den. Tobias Emilsson, Sveriges lantbruksuniversitet. Och vi har kikat då lite på den här grönytefaktorn. Och, alltså, grönytefaktorn är ju ett beräkningsverktyg för att uppnå grön kvalitet. Och det har ju funnits snurrat runt ganska länge i Sverige. Alltså, det är ju ursprungligen en tysk modell, hela det här kompensationstänket att man ska kompensera för byggnation och skapa gröna kvaliteter som sen plockades upp under bomässan, bonollet här i Malmö.
Och det går ut på egentligen att man har någon slags ekoeffektiv yta på sin tomt, att man definierar alla delytor på tomten och vad de har för egenskaper. Och varje yttyp har då ett någon slags ekovärde kopplat till sig, så man kan då genom att räkna fram funktioner på delytor få tomtens totala då. En slags ekoeffektiva yta. Det är, man kan kalla det någon slags polluter pays principle på ytnivå. Alltså det man förstör ska man återställa på något sätt då. Bonollet och Malmö var ju först ut i Sverige, och det var, man kan säga, att en aggregerad modell. Man slog ihop alla de här effektivitetsvärdena till en siffra som man då skulle uppnå på ytan. Efterhand har det utvecklats lite andra. I Stockholm har man gått en lite annorlunda väg, där man har tittat på flera funktioner i samma modell, att man får olika värde beroende på dagvatten och sociala funktioner och så. Och i Göteborg har man då ytterligare också tittat mer på kontexten. Vad är det som krävs i det specifika området och vad ska man uppnå för värde där då? Så det finns en del olika riktningar som man kan jobba med. Och det är egentligen att två olika saker man har tittat på. Dels har man tittat på den här slutsiffran, själva GYF-faktorn, hur hög man sätter den i relation till området. Och sen har man också tittat på de här individuella ytornas värdering. Där man i Bo01-fallet gav väldigt höga värde till tunna gröna tak. Att det var liksom sedumtak premierades väldigt hårt i Bo01. Sen i de kommande modellerna har man väl rört sig mot att markbunden vegetation är bättre. Det får högre värde i modellerna. Tak kanske inte riktigt lika bra. Det stämmer ju med våra tankar i den här systemguiden också, att kraftigare vegetation har högre värde. Så vi ville veta lite mer kring hur det här fungerade. Så vi har gjort en liten enkätstudie av kommunen för att se hur brett är det. Och de svar vi fått in, så är det runt 34 kommuner som använder det här aktivt. Och det finns ungefär lika många som planerar för användning. Hur konkreta de planerna är lite svårt att veta, men de i alla fall har någon slags process. 6 kommuner använder i hela sin kommun då. Och 9 har någon slags grön ytterfaktor som krav i planeringen. Sen, som jag nämnde tidigare, så själva värdet på GYFen, det varierar ganska mycket beroende på plats. Det man kan se som är liksom lite problematiken här, det är ju att det finns en svårighet att ställa strikta krav på själva användandet om man inte äger marken själv. Alltså, kommunerna kan ju ställa det på sin egen mark, men om det är privat mark så krävs det då avtal och en frivillighet från de som utvecklar marken till att använda detta. Så man får liksom komma överens där. Kommunerna svarar också att det här med att olika områden har olika utmaningar är också ett problem. När man vill använda verktyg som är väldigt hårda, så matchar de ju heller inte riktigt utmaningar till 100% kan man väl säga. Så det är liksom, finns en fördel i modellen att den är kraftfull och pekar, men samtidigt så missar man lite i lokala anpassningen. En del kommuner tycker att det är själva ytornas värdering, vilka system som är bäst, kan vara ganska utmanande, och det styr då inte heller gestaltningen, utan man kan uppnå grönytefaktorn men kanske skapa en anläggning som inte säkert är snygg eller trevlig, utan det är liksom olika frågor. Man uppnår ekoeffektivitet, men man får fundera ett varv till kring gestaltningsfrågorna. Och det är ju rätt så självklart. Liksom. Man kan ju inte bara ha en matematisk modell som skapar en trevlig gård, utan det är ju liksom en process och liksom ett designarbete. Där. Vi har varit ute och börjat återinventera också en del av de här platserna. Och Malmö stad har gjort några återinventeringar själva. De har liksom en data kring det, men vi är också ute och mäter upp olika ytor. Och det verkar som att taken, när de väl har lagts, det är en produkt, de finns kvar. Den markbundna grönskan finns också till stor del kvar, de bibehålls. Men det vi har sett i början nu på den här undersökningen, i alla fall, att klätterväxter verkar vara någonting som ofta försvinner eller som aldrig planterades eller som inte tar sig. Och det är ju förståeligt. Det finns ju många frågetecken kopplat till fasad och klätterväxter. Det är en ganska tuff växtplats. Växten sitter i marken ganska nära byggnaden. Det är lite vatten och ganska tuff miljö, som nog kan vara en förklaring till att de här kanske på sikt försvinner bort. Öppna vattenspeglar verkar också vara någonting som minskas in på, eller inte kanske uppnå exakt samma strålning som man hade i själva beräkningen som lämnades in. Men vi är på gång. Vi kommer göra mer mätningar, så du kommer få lite kvantifierade mått på detta med under kommande månaden. Det var allt. Då tackar jag dig, Tobias, för detta.
Med GIFen. Tack. Jag har inte vuxit upp i den här branschen, så det tog lite tag när jag fattade vad GIFen var. Men nu vet jag det definitivt, ja, efter de här projekten. Men jag visste inte att det var en tysk standard i botten. De är bra på det. Tysk. Ja, precis. Det kommer ju därifrån. Ju. Men det finns ju lite utmaningar att komma framöver med när man tänker hela det här med energiproduktionen. Det har man sett i Tyskland nu, att det är en ny utmaning. Då. Hur ska man ha klätterväxt eller fasadgrönska när man istället kan sätta upp solpaneler? Så det finns nog en del utmaningar framöver med liksom de gröna taken eller solpaneler på taken. De kan kombineras, men det är inte alltid säkert att det blir en kombination. Mm. Så det är nog, den står nog också inför en del utmaningar framöver, ska jag gissa. Så. Ja, tack så mycket. Och vi går vidare i programmet med korta nedslag. Det är Eskil och Tobias. Är det Eskil, är du som börjar? Jag tror det. Ja. Varsågod. Tack. Ja, jag tänkte... Jag heter Eskil Mattsson, jobbar på IVL Svenska Miljöinstitutet och jag tänkte kort presentera ett annat pågående projekt som vi på IVL Svenska Miljöinstitutet driver tillsammans med Sveriges allmännytta och fem stycken andra allmännyttiga bostadsföretag runt om i landet från Malmö i söder här till Östersund i norr. Och syftet med det här projektet är att undersöka då hur allmännyttans bostadsbolag kan arbeta med klimatanpassning på ett systematiskt sätt med fokus på såna här blågröna och eller naturbaserade lösningar. Och tanken, eller trots då att det ofta finns ganska gott om information då om klimatförändringar, risker, klimatanpassning på statlig, regional och kommunal nivå, så finns det inte lika mycket på fastighetsnivå då. Så att det är lite ofta svårt att översätta den här informationen till åtgärder då, på fastighetsnivå. Så att, det är detta vi vill titta närmare på i det här projektet. Då. Så att, ja, vi har som mål då att i början av nästa år ta fram en vägledning då som, från det här projektet som då kan användas av alla bostadsbolag för att visa på, dels öka kunskapen men också visa på hur man kan minska riskerna och genomföra åtgärder då på ett systematiskt sätt. I det här projektet då så följer vi de här sex stegen då som ni ser här längst ner som rekommenderas på EU-nivå och som visar då hur ett klimatanpassningsarbete kan genomföras då systematiskt då från att man etablerar och analyserar i de två första faserna fram till att man genomför och följer upp arbetet i slutet här då. Och konkret då så har vi då till att börja med nu precis tagit fram sårbarhetsanalyser för varje bostadsbolag då för att identifiera var de här riskerna och var de här problemen finns någonstans som då underlag då till kommande insatser av naturbaserade, identifiera vilka naturbaserade lösningar som kommer behöva implementeras då och se till att de här då lösningarna genomförs på rätt plats. Och genom att följa de här stegen då så ger det också då möjlighet att för bostadsföretag att man förebygger då att skada uppstår, att minska kostnader och att företagen då är bättre rustade för extremväder och långsiktiga klimatförändringar. Samtidigt som man då har möjlighet att stärka samverkan med relevanta aktörer och skapa hållbara livsmiljöer som är multifunktionella på olika sätt. Då. Och sen så finns det också då en del övergripande samhällsnyttiga effekter av det här med ökad motståndskraft, minskad sårbarhet mot klimatförändringar samtidigt då som man främjar en hållbar samhällsutveckling och stärker den biologiska mångfalden då. Så jag tänkte stanna där. Men vill ni veta mer om det här projektet så kontakta mig eller Johan Holmqvist eller gå in på IVL:s hemsida och sök på klimatanpassning. Tack. Yes, hoppar upp igen och tänkte säga det att vi inom det här som är IBGL så har vi jobbat mycket med implementering, men det går ju liksom ihop med vårt tidigare projekt med Blue Green City Lab och hela den här kunskapsuppbyggnaden som ska stödja systemviken. Så där är liksom fortgående arbete där med hur man kan kvantifiera effekterna, hur vi kan genom experiment och mätningar på
till exempel det här trädförsöket som är andra från hög här, att vi försöker förstå mer hur vatten tas upp av de här systemen. Och det kommer ju liksom kontinuerligt fortgå för att fylla på systemviken med ny kunskap och ny information. Och samma sak liksom med hela koleffekten av den urbana vegetationen. Hur kan vi få med det när vi väljer de gröna lösningarna? Hur kan vi liksom förstå mer kring upptag, kostnader av för byggnation och liknande? Och där har vi flera projekt igång där kring urbana träd till exempel. Nu. Då tackar vi dig för det, Tobias. Lite korta nedslag som sagt. Jag kan nöjt konstatera att vi ligger bra till tidsschemat och att nästa punkt på agendan här idag är paneldiskussion. Så därför tänker jag att jag lämnar över till dig, Johan, och medan du introducerar lite så ska vi möblera om här på scenen också. Tack så mycket. Vi tänkte att vi skulle ha en dialog nu den sista halvtimmen, 40 minuterna idag, tillsammans med både forskare och praktiker i den här delen. Och det som jag skulle vilja att paneldeltagarna tänkte specifikt på, det är att försöka zooma ut lite. Vi vet att Malmö är en föregångare i många avseenden. Även Vira Syd är en föregångare. De har varit med i väldigt många forskarprojekt i många, många år. De har själv forskare inom sin egen organisation. Men Sverige är ju större än Malmö, även om vi kanske inte tycker det är en självklarhet. Vi har ju bland annat MFF med mera. Så att, men det är viktigt. Sverige är mer än Malmö och Skåne. Så att ha det med er, för jag vet att ni som är på scenen, ni har ett större nationellt och internationellt perspektiv. Så därför skulle jag vilja bjuda upp Cord Siegel på scenen. Henrik Aspegren. Vi har Stina. Och vi har Thomas som sitter där. Välkommen upp på scenen. Och vi har Ludvig givetvis från Malmö stad. Och jag tänkte börja som här att och ställa en fråga. Om ni utgår från era egna perspektiv och ansvarsområden, vad har ni för rådighet och ett ansvar utifrån er organisation för att ta tag i de frågorna som, och aspekterna som Per Becker tog upp? Bland annat det här med fastighetsgränserna och planprocessen och det kommunala planmonopolet var en viktig fråga. Hur vi kan framförallt jobba också med samverkan och så vidare. Så jag börjar från ett forskarperspektiv. Thomas, och innan ni börjar prata, säg lite vem ni är och vad ni gör, för det kan vara spännande för publiken. Okej, okay, förhoppningsvis. Tack så mycket. Jag är Thomas Randrup och är professor på SLU, kollega till Tobias. Och jag tror Tobias är vår primär expert på blågröna lösningar. Jag håller på med förvaltning och styrning, governance, de relationer av den blågröna infrastrukturen. Jag tänkte först faktiskt lige att tacka för dagen idag och gratis med den blågröna systemguiden och urbana landskapslappet. En liten hilsen från Danmark. Igår där hade vi den största stormflod event ever. 11% av landet blev ramt. 70 mm på 30 minuter i Aarhus, landets näst största storm. Så det visar bara aktualiteten. Det är extremt. Så vi lyssnar med också från dansen. Jag bor fortfarande i Danmark, men jobbar jo her med stor glæde. Jeg tænkte to saker, jeg vil løfte frem. Det ene er det, som Per nævnte også. Det ene var omkring det her fragmenteringen. Og det andet er noget, som du også, Christina, løftede frem. Omkring det her med det langsigtige. Altså underholdet og skytsen. Og nu bad du også om at zoome ud. Altså, vi gjorde en
en liten undersökning på SLU för ett par år sedan omkring branschen, den gröna sektorn. Och det visar sig att vi har en väldigt fragmenterad eller komplicerad bransch. I Sverige alene är det minst 30 000 organisationer som äger, planerar, gestalter, anlägger, sköter grönytor. Det inkluderar 290 kommuner. Men tittar vi inom kommunerna så är det ju många markägare bara inom en kommun. Det är inte bara teknikförvaltningen, det är också kulturförvaltningen som äger sportsplatserna och kulturförvaltningen som äger kanske boende kring äldreboende och så vidare. Så det är vansinnigt komplicerat. Det är en stor sektor, men det är en otroligt fragmenterad och komplicerad sektor. Så där håller jag med Per. Men det blir ju inte enklare när vi pratar blågröna lösningar. Så det är bara att understryka att det är komplicerat ändå, men när vi ska göra det multifunktionellt, då blir det bara ännu mer komplicerat. Så det ska vi bara ha med oss. Och vi pratar lite om behovet för att gå från det politiska till det operationella. Så det är sådan det, vi kallar den vertikale alignment. Men der er också behov för den här horisontale på tvärs av stuprörerna. Inom förvaltningen, men så var det en fråga här också kring att räcka ut till medborgarna och få dem med också. Så det är ju bara med för att sätta ett större bild på hur komplicerad den här världen är i verkligheten. Det jag själv håller på med kring förvaltning, det är ju sådan det mer långsiktiga. Och jag vill gärna understryka, Tobias är experten. Jag tror och har intryck av att man är också i Sverige särskilt superduktig på att ta fram lösningar och ha koll på, och det visar hemsidan också, alltså vad ska man göra, hur ska man göra det, men det vi kanske har den stora utmaning kring, det är det långsiktiga perspektiv och finansieringen på lång sikt, att man glömmer liksom skötseln, och det ser man ju inte bara på blågröna lösningar, det ser vi ju generellt när man gör något. Så något vi har lyftet fram ibland, det är ju att man, der blev prøvet uphandling og uphandling i relation til konsulterne. Noget vi har forsøgt at gøre, det er at tage frem en model, der man uphandler, kanskje ikke planering i sig, men gestaltning, anlægning og skytsel. At man udbyder det som et opdrag, og man skal byde ind som en pris, og man skal have en kanskje længere kontrakt, end man vanligvis har, men man har skytselsforetagene med også. Det konsortium kanske inte finns i marknaden idag, men jag har varit ute i det private näringslivet också i en period av mitt liv. Och jag kan garantera att kommer man och byter ut och gör en upphandling där man kräver nya typer av konsortier, där kommer man att få in priser också. Alltså man ska nog fixa det. Men lyfta in skytsen. Tack, och då går jag inte till dig, Henrik, utan jag vill bara ha en kommentar från Kård på det vad Thomas sa, för att du är ju här och nu i de frågorna. Är det en möjlig lösning? För jag tycker det här med spännande att hitta möjliga lösningar idag. Det han säger med större konsortium eller bredare upphandling. Alltså jag arbetar med alla de uppgifterna i mitt företag, alltså gestaltning och utförande och förvaltning, så vi har alla de redarna, och vi har jag tror det vore bra, och det handlar väl att få en transparens i ekonomin, tror jag, som basis för det, så att man också kan konkurrensutsätta det och se den långsiktiga hållbarhet. Det tror jag är nyckel till det, så det andra tror jag har vi ganska bra koll på. Men du tycker att det är en möjlighet i alla fall, i praktiken, att det skulle fungera? Det är något konkurrensutsatta också. Ja. Det är också viktigt, därför menar jag också med den här kostnadstransparens. Det är en viktig underlag för att kunna konkurrensutsätta saker och ting. Så vad man ju oftast, alltså, vi utvecklar ju vår lösning ofta själv för att komma till, där vi kan gå ett steg vidare, men så att vi också får kostnader med oss. Så inbildar vi oss i alla fall. Tack. Henrik, du har ju en bred palett, haft många roller i samhället i de här frågorna. Kan du ta vid lite där Thomas slutade med just utvecklarna här med den praktiska implementeringen? Hur skulle det kunna fungera? Yes. Glöm inte presentera dig själv också, Henrik.
på. Ja, mitt namn är Henrik Aspgren. Jag har jobbat ganska länge inom förvaltning, kommunal förvaltning. Ett genomgående tema har ju varit då vatten och det är VA-branschen då och dess utveckling. Jag har funnits under lång tid då i Malmö stad inom ramen för VA-verksamheten det, och sen har jag förändrat min roll under tiden in i VA Syd, och numera så finns jag på någonting som heter Sweden Water Research som egentligen ägs av VA Syd, NSVA Sydvatten och det gemensamma forskningsbolaget. Och jag har en forskarkarriär som har löpt parallellt med min mera operativa verksamhet, och kanske jag på sistone då i den här Sweden Water Research-delen där jag är vd har ändå haft möjlighet att utveckla en del av mig som forskare och vad jag själv tycker är av intresse för framtiden i de här delarna. Jag tror inte bakgrunden att vattenfrågan är väldigt, väldigt förändrad sedan jag kom in i branschen till idag. Jag tror vi alla delar den uppfattningen. Det händer väldigt mycket och det finns väldigt många frågor kring hur det här ska då jobbas med. En del av det här, jag har också närmat mig mer förvaltningsfrågorna, mer att försöka förstå hur vi som VA-verk då, eller som städer då, ska kunna bygga upp den här Water Smart Society. Och jag tror väldigt många av er vet att just nu pågår det väldigt många arbeten. Det finns också väldigt mycket pengar för både forskare men faktiskt också för kommuner och annat att ansöka just för att försöka gestalta det här Water Smart Society. Och det är ju inte bara översvämningar och regn, utan det handlar ju om hela vattenfrågan, hur vi ska se på den. Vi talade om torka, vi talade om även då avloppsvattenhantering med krav som kommer. Så att den här samlade bilden av hur vattenförvaltningen faktiskt ska komma att gestaltas i framtiden, jag uppfattar att den är under väldigt, väldigt stort tryck just nu. Det finns väldigt många tankar och idéer som föds fram, och jag hör också i de sammanhang jag har funnits i på sistone att det finns faktiskt väldigt många lösningar, och ibland så kan jag se lite uppgivna då naturvetare och tekniker och ingenjörer som säger ja, men vi har ju lösningarna, men varför implementeras de inte? Att lite grann att man har nått till en vägs ände i visst fall där man försöker se efter hur ska vi komma vidare i de här frågorna. Och där kommer det ju in, och där kan jag uppleva ibland att inte bara då det här trycket mot att kommunerna och dess upphandlingar behöver förändras, utan att även då vi behöver se till de andra samhällskrafterna. I det här fallet, Stina nämnde hennes klassiker, det här med 70% är fastighetsägare, 30% i kommunen. Att vi behöver förstå hur staden som system fungerar i de här delarna för att just få ihop det här med Water Smart Society. Med det sagt så är det ju så att det är vi som samhälle och som faktiskt ger spelreglerna för inte minst förvaltningarna och ägarna ut i det. Och det är klart att här har vi ju då en business model, eller kallade affärsmodell heter det på svenska och ingenting annat, som är ju ganska styr, ganska linjärt. Det är ganska linjära modeller som bygger från att vi tar en vara och sen så åker den ut på något annat ställe. Och det är väl där som frågan kommer in med hur de här cirkulariteterna ska kunna utnyttjas och vad är det för lösningar och annat som vi skulle kunna få in genom det. Så det jag skulle vilja lägga till den här delen, det är ju att jag tror ju att vi behöver lägga mer kraft också på de här, på verkligen, Per var inne på en del av det i början, att förstå helheten. Men det är kanske så att vi kanske behöver också låta bli att se verkligt helheten i de delarna. Det finns faktiskt delar av det här som samarbetet, jag tror det var Stina som var inne på det tillsammans med Linda, att det finns verkligen en hel del som har jobbat på det här med att samarbeta. Utan det gäller ju att få att styrmodellerna också rullar in. Så kanske om jag vill lägga till någonting så är det att vi behöver titta efter på hur de här både ekonomiska men även lagstiftningsmässigt styrmodellerna fungerar. Och tillbaks till det här med då
blågröna system. Och så ska vi ju veta att det här är fortfarande en ganska ny teknologi. Om jag får bara ta tillbaka så är våra ledningar, de är över 100 år. Tro mig, vi har tränat på dem. De här systemen som vi kommer in på just nu, de är faktiskt ganska nya sett ur det här sammanhanget. Så det är klart att förvaltningsmodellerna, det är väl först nu som vi börjar riktigt på allvar se hur de ser ut. Ja, det blev ett långt svar. Ja, men det är tack. Stina, du har ju varit med i många forskningsprojekt och du sitter i en otroligt kompetent organisation. Jag skulle nog kanske säga att ni är lite bäst i klassen. Men om du skulle ge några råd till mindre och medelstora kommuner och göra ett medskick till dem hur de ska kunna arbeta med de här frågorna utifrån vattenägarperspektivet tillsammans med det kommunala samarbetet. För det är där liksom frågan finns till viss del tillsammans med fastighetsägarna. Vad är dina reflektioner över det? Den första reflektionen är, vad är en liten kommun? Skurup. It's ja, men då tänker jag så här, är den liten till ytan eller en liten till befolkningen? Jag träffade en man från Dorotea som berättade för mig att om Malmö skulle ha samma befolkningstäthet som Dorotea så hade det bott typ 100 pers i Malmö. Så att om man pratar om småkommuner så tänker jag Burlöv en liten kommun till ytan. Dorotea en väldigt liten kommun till antalet. Och där skiljer det sig väldigt mycket åt. För när det kommer till vattenfrågor så är det ofta liksom tätheten som är mer intressant än antalet människor. I Malmö har vi extremt få meter ledning per person. I Eslöv har vi många fler meter ledning per person, till exempel. Dorotea vill jag inte ens tänka på. De kan inte ens ha några ledningar. Men det jag skulle säga är till små kommuner, det är att bara för att man inte kan göra allt kan man alltid göra något. Jag tycker att jag som då har jobbat med det här projektet tillsammans med Plats för vattnet, där vi var 4 personer som jobbade med att både förändra synen på vattnet men också se till att folk får lättare att göra saker. Ja, men ni är så många, ni är 4 personer och ni kan göra allt detta. Ja, fast man kan alltid göra något litet. Man kan alltid liksom sätta upp en skylt eller inspirera någon. Sen att man inte har möjligheten att göra allt. Så det tycker jag nog är en viktig. Sen hade jag en annan väldigt bra poäng som jag lite grann tappade nu, känner jag. Nej, men och sen tycker jag också att man ska... Alltså den här samverkan som vi pratade, jag och Linda som sitter här, alltså att man också tydliggör, Per han pratade om det här med frågan kring vi inte vet vad som händer till vissa, över vissa regn och vissa, så men jag tror att vi vet det nu, många vet ganska mycket mer än vad vi faktiskt visste för 10 år sedan, och där tror jag att det är väldigt viktigt att man har den diskussionen även i småkommuner så att man faktiskt ser de gränsdragningarna, eftersom att lagstiftningen som Henrik pratade om är ganska svajig på det. Så att jag skulle säga, du kan alltid göra något och samverka så mycket ni kan om man inte har så mycket resurser. Tack. Ludvig, du jobbar ju främst med de gröna delarna i staden. Och vi vet att det kanske finns målkonflikter. Per han lyfte upp det här med den täta staden. Hur vi kanske prioriterar bort de gröna lösningarna framför de mer tekniska lösningarna eller andra lösningarna. Hur kan kommunen tillsammans med fastighetsägare, exploatörer och entreprenörer jobba med de här frågorna? Och jag tänker bolla vidare sen till Kord också i den här delen. För att vi ser ju ändå att jag tittade på Google Earth så sent som igår där man tittar på gröna strukturer i Hylje jämfört med Lånsborg som ligger granne. Och det är väldigt, väldigt tydligt. Lånsborg är väldigt grönt utifrån ett satellitperspektiv. Hur gör vi för att komma vidare från de här målkonflikterna och hitta gröna lösningar som vi vet har jättemånga olika fördelar och positiva effekter på alla invånarna som lever och bor där.
Ja, det är en svår fråga. Det vet jag. Ludvig Sonesson, jag jobbar på miljöförvaltningen. Jag tror det är en viktig poäng att göra här, att vi kollar ju strategiskt över stan medan våra kollegor på fastighetsgatukontoret och stadsbyggnadskontoret har liksom andra roller. Så jag kommer svara utifrån mitt perspektiv, och det är nödvändigtvis inte det som hela staden kanske har. När det gäller just liksom ansvar och regler och det som du var inne på i början, så är det ju verkligen snårigt och inte tydligt. Och Malmö stad tillsammans med Göteborg har ju gått upp till regeringen och bett om ett antal förtydliganden just kring ansvar och finansiering och så. För jag tror att vi kan göra väldigt mycket i samverkan, absolut, det ska vi göra så mycket vi kan. Men för att det ska liksom bli standard i alla då kommuner, men även alla delar av staden, där man kanske inte alltid har samma engagemang från tjänstepersoner som är med eller fastighetsägare, så behöver det komma liksom en standard som är bra. Men tills dess så kan vi absolut samverka väldigt mycket. Och när det kommer till liksom förtätning, grönska, vatten, det är en jättesnårig fråga. Och vi som stad har ju det ibland obekväma, jobbiga rollen att behöva se alla behov av en stad samtidigt. Och länge så har ju inte grönskan varit högst upp, och vi jobbar väldigt hårt för att få in grönska och då även vattnet som en kritisk infrastruktur parallellt med de här andra sakerna som transport, bostad, som vi måste få in ett område. Och där måste man ju vara självkritisk och säga att vi har inte nått hela vägen. Och i kommande utbyggnads- och nybyggnationer så ska vi såklart liksom bli bättre på det. Men vi har ju också ett stort liksom problem i att den 70% av staden som då inte är vår mark och som redan är byggd, där saknar vi väldigt mycket rådighet. Och där måste vi samverka med fastighetsägare och fastighetsutvecklare för att komma på något sätt att göra det bättre. Och du och jag, Johan, vi har ju pratat en del om klimatanpassningsavtal som någon form av så här civilrättsligt förslag, där man kanske kan säga staden kommer göra vissa saker på sin plats om fastighetsägarna på gör vissa saker på sin privata mark. Så jag tror vi behöver kolla på en del av de just innovativa styrsystemen. För som ni var inne på, så de här tekniska lösningarna, det har vi ju redan. Den här wikin som ni visade visar ju på att vi kan dra fram de här lösningarna om vi vill. Det är mer på den här styrning, vem gör vad, hur samverkar vi? Det är där vi behöver kolla vidare. Tack, Ludvig. Kåd. Jag vet ju att du är en frontrunner i många aspekter, och vi vet att du har lyckats med den verkliga implementeringen, och men det finns många, många mer exempel. Vad är nyckelfrågorna för att göra det du har gjort? Är det liksom ekonomi? Är det ambitionen från dig eller din beställare? Eller är det ambitionen från staden? Vad är det som har gjort att det har blivit verkstad i de projekten som du har varit involverad i? För det har ju blivit verkstad. Men kan du försöka sätta fingret på varför det blev verkstad? Ja, det här, ja, alltså, jag tror vi har, det har blivit verkstad för att vi jobbar i balans med ekonomi, ekologi och det sociala. Och vi har lärt oss att ha kunskap i de tre områdena och har förbundit det till en gestaltning och till en estetiskt uttryck som en ny arkitekturstil, skulle jag påstå. Så också någonting som de som bor har någon glädje av. Så ja, alltså, ja, alltså ideologin som står bakom det är att alltså det är vad ni skriver där ganska så, alltså den funktionella gröna blåa. Alltså det gäller inte att vara grön. Grön och blå gäller inte. Det gäller bara när det är också funktionellt och tvärtom. Så. Det är inte genom att vi är arkitekten och bostadsförvaltare, är det också kommer människor till där som måste kunna ha uppleva det. Så ha nytta av det. Så annars kommer det annars försvinner det i processen. Så det den är, annars kommer det inte. Ja, det försvinner i processen. Alltså det handlar om att implementera en konceptidé när man börjar som håller hela vägen. Så det är det svåra, kan man säga. Så där, ja. Ja, vi har lyckats, men det hade också kunnat gått fel. Men ska jag tolka det som att det egentligen inte är pengarna som har varit avgörande, utan det har faktiskt varit den drivkraften från arkitekterna och
Det är pengar också, det är en balans. Alltså ja. Den här drivkraften, alltså det är en balans mellan ja. De, alltså den drivkraften, men drivkraften som inser att, att ekonomin måste vara med, och det ekologiska måste vara med, den estetiska uttryck måste vara med och, för att hantera det. Så det, alltså, samlat hela detta måste vara med. Jag kan inte vara en, bara en gestalter som inte har med sig pengar, jag kan inte vara bara en ekonom som inte har med sig gestaltning. Jag kan inte vara en ekolog som inte har med de andra två med sig. Det handlar om det. Det har vi faktiskt lärt oss på nollutområdet när vi började där i Malmö. Så, och jag är själv utbildad på en reformhögskola, arkitekturhögskolan i Tyskland, hvor vi hvor jag är utbildad parallellt de första åren med landskapsarkitekter och stadsplanerare. Så, alltså, så för att ha en lite bredare bild. Man gör inte samma sak, men det är viktigt att man har den här breda bilden. Man ska inte göra samma sak, men man måste ha den breda bilden med sig. Och genom detta blir man också nyfiken vad den andra gör. Man måste inte kunna det vad den andra kan. Man måste ha en förståelse vad den andra gör. Jätteintressant. Jag fick reda på igår hade Arktis en presentation med många, många inbjudna och lyssnande om gestaltad livsmiljö. Men det kanske kommer lite sent så här, om man ska vara lite självkritisk, att detta som du pratar om, det är ju att frågorna måste komma in på arkitektskolorna och för att få den där stora helhetstänket. Det var faktiskt en viktig reflektion, tycker jag. Bryter in här, är det en fråga till panelen i den diskussionen vi har haft så här långt som ni tycker att jag förstår det inte, eller någonting som ni vill spinna vidare på? För då har jag en fråga här. Vi har jobbat nu i det här projekten då, om jag börjar med, under 6-7 års tid. Och jag har varit med nästan från början och jag har sett att det har hänt väldigt mycket och så vidare. Men jag riktar mig igen till Thomas. Ser du att det ur ett forskningsperspektiv är någonting som vi måste börja jobba med och fokusera på? För jag har ju redan lyft upp en. Vi som är då tekniker och naturvetare, vi kanske måste bryta in i arkitektledet och på stadsbyggnadskontoren mer tydligt. Så den har jag identifierat. Är det någonting annat som du identifierar som vi måste börja jobba med studenterna kanske, eller ja. Ja, tack för det du frågar, för jag representerar den här förvaltningsdelen inom landskapsarkitekturen. Ja. Och vi har jättestor fokus på planering och gestaltning och kanske lite på anläggning, men det är lite brist inom eller det universitella också på förvaltningsfrågorna. Men det är kanske en annan sak. Jag tror jag vill svara på det så sätt att med utgångspunkt i Sigel här och vad ni har gjort. Det är superinspirerande. Jag sitter och funderar lite på om inte ni har kanske en liten fördel att privata jämfört med det offentliga. Alltså beslutningstagen, det kanske är lite annorlunda inom det offentliga. Och det är så något av det vi jobbar med också. Så nu, det vill så vara mitt svar. Att jag tror vi ska anerkänna, som Henrik säger, att det här är nytt. Även om vi har 20-30 års erfarenhet, så är det ju fortfarande nytt i många sammanhang. Och det vi kanske särskilt ska erkänna är att uppföljningen, erfaringsuppbyggnaden, och det vill säga ju, alltså, vad är de långsiktiga effekter? De är ju nya också. Så vi har ju nog massor av dokumentation kanske på vattenkvantitet och vattenkvalitet, men när vi kommer till alla de här extra, alltså biodiversitet och rekreation och estetik och liknande, så är det något vi håller på med, men vi kanske inte särskilt duktiga på att dokumentera den här långsiktiga effekt av det vi faktiskt håller på med. Så det tror jag är en av de stora brister, något vi ska jobba ännu mer med, både i undervisningen och i forskningen. Alltså dokumentera de långsiktiga effekter. Och det kommer ju så tillbaka. Kan vi göra det, så kanske vi kan börja göra standarder också. Och normer. Och det är något politikerna de liker. Ikke? De som ska träffa de stora beslut och sätta upp de många pengar. De har många stora beslut att ta, men när man ska träffa beslut med, om man ska köra vattnet genom ett rör, där har vi koll. Men det är osäkert. Der är risk fortfarande i de blågröna lösningarna. Och det tror jag är en stor skillnad mellan det privata och det offentliga. Den här risktagen är inte så stort heller. Tack. Henrik, vill du fylla på någonting med framtiden? Vad saknas? Absolut.
vill stanna kvar också eftersom du har rest frågan kring arkitekturen och det goda livet då, som också arkitekterna brukar beskriva då. Och det är ju så att i mångt och mycket så har ju de här lösningarna, de blågröna lösningarna, de tillskrivs ju en hel del positiva, väldigt positiva i olika delar. Och vi hör också det här med då att ja, du jämförde med Lorensborg och nu råkar jag bo i Malmö så jag vet vad det är för områden i jämförelse med Hylje. Och det jag också har förstått är ju att den här kvaliteten på livet och boendet inte självklart har att göra med hur mycket grönt vi ser från en drönare, utan vi har Vasastan i Stockholm till exempel då, och de här olika miljöerna. Så det här är ju komplexa samband och med det sagt så skulle jag ju bara vilja lägga till att vi har faktiskt en disputation den 10 november nu här i Lund på arkitektur som handlar just om en arkitekt som har lagt ner mycket tid och kraft på att försöka förstå de här ytterligare värdena. Affordances, vad betyder det att man har en grönbord och lösning? Och det är egentligen uppföljningen av Augustenborg på den här mjuka sidan. Så för er som har intressen i det här så finns det i alla fall en möjlighet att ta sig vidare. Men tillbaks till vad jag skulle vilja lägga till, det är ju inte minst den här politiska nivån som handlar om hur man tar de här stora besluten. Jag tror från mitt håll att vi behöver få in den samhällsvetenskapliga forskningen bredare i det här för att just klara av den här transformationen av samhället som vi ändå ser håller på att ske. Men ska vi få inte minst in befolkning och människor i det hela, ja då behöver vi förstå vad är det som är drivkrafter, incitament i det hela och att det verkligen ses som positiva förtecken. För det är inte alla som ser det här som positiva tecken i dagen. Stina, jag vill bolla vidare en annan fråga till dig angående det här med implementeringsgraden och takten av implementeringsgraden. Vi vet att det finns liksom målkonflikter och resursbrister för att lyckas med implementering. Men ur ett VA-syd-perspektiv, vad ser du som de största enskilda barriärerna för att lyckas med eller skala upp de gröna implementeringarna idag? Jag sitter och reflekterar lite grann över vad vi pratar om här och jag som då inte befinner mig i forskningsfältet oftast och helst inte. Jag blir ju lite så här get the shit done. Att det pratas väldigt mycket och det gör vi alltid. Men ibland så tänker jag så att det är inte svårare än att man gör det. Ibland. Och att man inte alltid behöver komplicera till saker. Och ibland tycker jag också att vi ska alltid komplicera till det för att det ska alltid vara så himla, himla, himla fantastiskt. Och så ska vi göra någonting och då ska det alltid bli... Ja, men det måste vara det mest innovativa som någon gång har hänt. Och så är det så, vi når ju inte ens upp hygiennivån. Alltså, kan vi inte bara börja? Och jag tänker att man lär sig extremt mycket på att börja. För måste man veta svaret från början så kommer vi andra komma någonstans. Så jag är mycket för så här trial and error och bara sätta igång och sen går det åt helskotta ibland och då gör det. Då får man väl ändra sig. Men vem är det som ska börja? Jag tänker alla. Mm. Alltså jag tänker att vi måste som en offentlig aktör så måste man visa vägen på att det går. Man måste liksom, man måste tänka lite grann så här, ja, men får jag lov att göra det här? Ja, det vet jag inte, men får jag absolut inte göra det? Ja, det är ingen som säger att jag inte får. När vi började, som sagt, jag pratade om det, när vi började med det här med tillsammans över plats för vattnet, när vi började samarbeta med fastighetsägare och hjälpa fastighetsägare kring vad de skulle göra, så sa folk så kan ni inte göra. Tänk om ni säger någonting till en fastighetsägare och sen blir det inte bra, då blir ni skyldiga. Ja, kanske. Men vi kommer att lyckas i 99 fall av 100. Och den 100:e gången det gick åt helskotta, det var det ju ändå värt det, för vi gjorde 99 bra. Så jag tror faktiskt att det handlar om att inte alltid komplicera till det, sätta igång och göra det. Jag tycker det låter jättepositivt. För att nu har vi lösningar, vi har förslag och vi har forskningen med oss och vi vet att det går att göra. Men Kård, en sista fråga till dig är ändå så att har du stött på några barriärer och flaskhalsar? Ja, nu skrattar du. Men vad är det som har varit dina utmaningar
för att implementeringar. Det, alltså det, det är till nya utmaningar som jag inte för kan förutse, så som dyker upp. Så. Alltså det är hela tiden utmaningar. Ja. Jag kan inte förutse en finanskris, jag kan inte förutse en torrhet, ja. Ja. Alltså en klimakatastrof. Alltså jag kan ingenting förutse, jag kan bara hantera saker. Men har du sett några från den kommunala sidan? Ja, alltså jag kan, alltså vi pratade innan lite om, jag tror generellt ska man väl ha denna alltså att man ska hjälpa varandra, och det innebär också att man är skyldig att hjälpa varandra, och det innebär också att man är skyldig att göra någonting. Och jag tror det har blivit, den kommunala kan ju också överstyra sig i en överkrav. Och sen tror jag också det är viktigt med det fraktala, alltså att det finns en egen initiativ och fråga vem är vilkens ansvar. Är det bästa att staten har en regel, eller är det bästa att säga... Ja, alltså jag vet inte, den här ganzen, mit Regelwerk, jag vet inte, jag tycker kanske mer om strukturwerk, men jag kan inte yttra, inte en vetenskapler, alltså kan inte säga det, men man kan ja också säga till en fastighetsägare att han måste leverera vissa saker och ting och inte säga hur, sondern bara att han måste leverera. Så där finns det också mer, alltså tänker också om denna möjlighet för att kunna leverera en lösning, att det finns en frirum om det, alltså. Så nu är jag ganska mycket så individuellt, och jag är mellan kapitalist, konstnär och vetenskapare, så jag är lite tvärs. Alltså det är självklart jag är också en stark individuellt, alltså driven företag. Alltså det är min perspektiv så. Alltså så, men det är kanske också viktigt att man har den här friheten att kunna påverka och men också på andra sidan också den ansvar att man måste göra det. Mm. Alltså hjälpa varandra betyder också en plikt, men det hjälper också, men det på andra sidan också att man får hjälp och man ger hjälp, att man tänker att det är en grundinställning. Så. Mm. Ludvig, ja, Henrik, först en kommentar bara. Ludvig, en fråga, det här med, du har ju liksom det strategiska perspektivet och miljöförvaltningsperspektiv, men vi ser också att det finns risker att vi har olika förvaltningar med olika ansvarsområden och rådighet över. Hur skulle vi kunna arbeta för att ha mindre silofunktioner och få att då utförarna, fastighets- och gatukontoren tillsammans med SBK, stadsbyggnadskontoren som jobbar med planerna, och ni då som jobbar ur ett strategiskt perspektiv. Vad tycker du är en framgångsfaktor i den delen, samarbetet inom staden? Jag tycker att mycket gott kommer när vi jobbar geografiskt. Alltså många av de finaste samarbetena över förvaltningsgränser och med via syd och annat kommer från när vi jobbar i en viss del av staden och försöker lösa problem tillsammans och jobbar just på det här på konkreta sättet. Jag vill inte trycka tillbaka på min fråga, men jag vill ändå liksom betona att det finns olika perspektiv och de måste få finnas också. Alla kommer inte tycka exakt samma sak. Det är hälsosamt på ett sätt i en stad att vi har olika perspektiv och fightas för dem. Den produktiva konflikten måste vi fortfarande behålla. För jag tror att det finns en risk också om man kommer in, som du säger, att liksom teknikerna kommer in och säger så här ska vi göra. Liksom. Ja, men då missar man väldigt många andra viktiga perspektiv. Så jag tror att vi måste absolut bryta ner silos så att vi förstår varandras perspektiv bättre, men vi måste behålla de perspektiven också. Och sen tror jag bara, jag håller med om det här att för mycket regelstyrning kan bli liksom, ja, men det hämmar kreativiteten. Jag tror att vi måste hitta en bra balans där det finns ett golv på något sätt. För de som inte har engagemanget och inte har intresset, så att vi då kan jobba ut från det golvet och sen gå uppåt. Henrik, du får sista ordet, och sen publiken. Har ni någon fråga nu till panelen? Fundera på den, och sen kommer Håkan stänga det här projektet. Henrik. Det känns ju allvarligt att få den sista repliken. Nej, men det är klart att någonstans så är det väl den här... Det krävs ju kreativitet för att ta sig vidare i det hela. Och det är väl egentligen det som jag tror att vi samtalar kring, det här att det finns olika,
olika perspektiv som, där de grupperingar som faktiskt har något ansvar måste gå in i på olika delar. Till den enskilde tjänstemannen som faktiskt vågar fråga sig det som Stina just frågade sig. Till faktiskt att vi har också på statskansli och annat att faktiskt ta sitt del av ansvaret och inte trycka ner det på individuell nivå. För det är väl det vi behöver få till, och det är väl det samtalet vi för egentligen kring hur vi ska få in både blågröna lösningar och annat i vår framtida miljö. Lite grann, tänk på hur bilen tog över på 100 år, så att det är klart, vad är möjligt? Ganska mycket. Tack Henrik. Tack panelen för att ni var med i detta event. Och har vi någon sista kort fråga? Ni sitter så artigt kvar. Om inte så lämnar jag ord och bild över till dig Håkan. Ja, men stort tack Johan och panelen. De är väl värda en applåd, ja, precis. Ja, och sista punkten på vår förmiddag här ska vi trycka fram sista sliden också. Framtiden för Blue Green City Lab. Vi som har jobbat med Blue Green City Lab, vi är fem organisationer här. Jag tycker också att vi ska säga att Malmö också har haft en stor del i Blue Green City Lab. Om vi tittar över de 7 åren, eftersom det var ett 5-årigt testbäddsprojekt från början. Vi känner att vi har haft ett samarbete som har fungerat väldigt bra. Det har utvecklats, vi har kommit långt tycker vi under de här 7 åren. Vi har haft lite uppgångar och vi har haft nedgångar, och nu på slutet har det varit mycket uppgång känner jag själv. Jag har själv varit med ganska länge i det här. Det är att forma konstellationer, hitta teamet och få det att funka, få lite driv och allt det där. Gemensamma målbilderna och allt sånt. Vi är där nu. Nu tar det här projektet slut, och det är inte så att vi har ett nytt Vinnova-projekt i bakfickan. Och jag tror vi tycker det är lite skönt. Vi kan liksom stanna upp och tänka efter och säga hur ska vi nu gå vidare? Vad ser vi i detta? Vi har resonerat mycket kring Blue Green City Lab. Hur ska vi göra? Och vad har vi kommit fram till? Ska jag försöka sammanfatta det? Har jag tagit på mig. Och ni andra får skarva in om ni tycker jag är något jag missar. Men vi ser att det är ett varumärke som är etablerat, och vi är trygga med det och vi är lite stolta med det också. Vi har en projekt, eller vi har ett antal organisationer som samarbetar, har hittat varandra och samarbetar bra. Vi vill gärna gå vidare i projektformer. Vi ser framför oss svenskfinansierade projekt. Vi ser framför oss internationellt EU-finansierade projekt. Vi har 2 intressanta lösningar med oss från det här projektet. Det är Systemguiden. Där har vi själva rådighet, så där funderar vi på hur vi ska ta den vidare. Och vi har Urbana landskapslabbet. Där är det ju Malmö stad som har rådighet. Men vi vill gärna etablera Urbana landskapslabb på fler ställen. I fler kommuner. Hos privata aktörer och så vidare. Så vi tänker att vi ska jobba vidare med Blue Green City Lab. Vi kommer också liksom utveckla det efterhand. Och vi har en uppmaning till er också. Det är, kontakta oss gärna. Uttryck gärna ett intresse om ni har det. Idéer, inspel, kommentarer, frågor, allt sånt där. Kom gärna till oss med det. Och här under, efter att när projektet tar slut lite senare i höst, så har SGRI, Tanja och jag tagit på oss att vi är kontaktpersonerna framåt. För er som vill komma i kontakt och diskutera Blue Green City Lab och vad kan vi göra vidare. Vi lovar ingenting, men vi har planer och tankar som jag har sammanfattat här lite kring vad vi vill med det. Men vi ser det som en fortsatt samverkansplattform, kunskapsplattform och en hubb på något sätt kring det. Så vi har en webbsida som har funnits länge. Den kommer att finnas fortsatt efter projektet. Och vi finns på LinkedIn. Har jag missat någonting från projektgruppen kring de här delarna? Jag får tummen upp. Då tackar jag för det. Tackar för det. Och vi kan väl konstatera att vi har mycket, det är stora utmaningar framför oss. Och vi är inne på riktigt intressanta områden. Och hälsningen från Danmark tyckte jag var
Är inte det bland de mest högintensiva vi har sett på våra breddgrader? 70 mm på en halvtimme är ett väldigt högintensivt regn, så vitt jag vet. Så vi vet att det kommer att utvecklas ännu mer framåt. Så med det vill jag tacka alla som har bidragit idag och tack till er som har suttit framför YouTube och kollat in oss. Så hoppas jag att vi ses vidare framåt i vimlet. Så, tack för idag.